Så, nu är klockan 9 och jag tänker att vi drar igång. Hej och varmt välkomna till Resursdagen som detta år är lite annorlunda i formatet än vad den brukar. Dels så är det första gången vi kör digitalt och för det andra så är den ihopslagen med resultatdagen som skulle gått av stapeln i mars i år, men av förklarliga skäl inte blev av. Men det har också gjort att den är lite mer komprimerad än vad den brukar vara. Jag heter Elin Larsson och är programchef för Resource sedan mars i år och ser jättemycket fram emot att få spendera den här förmiddagen med er. Vi har en blandad grupp här idag och vissa av er jobbar med oss, vissa är medlemmar, vissa är med i vårt större nätverk. Och sen så har vi andra SIPPar, men vi har också sådana som är här för första gången och som kanske inte har träffat Resource förut. Så jag tänkte faktiskt börja med att kort berätta om vilka vi är och varför vi finns innan vi drar igång. Jo, så vår vision är att... Oj, oj, oj. Jag tror Angelica att du kanske får ta över, men vi provar. Ja. Vår vision, genom innovation så är Sverige ett föregångsland för materialnyttjande inom planetens gränser. Det är alltså det som vi vill uppnå med vårt arbete inom Resource. Och för att nå dit så behövs allt från tekniska lösningar, nya affärsmodeller, nya processer. Den går... Angelica, skulle du kunna prova att byta bild och se om det går bättre för dig? Och för att lyckas med det då, så ger vi stöd till forskning och innovation för att då uppnå det här hållbara materialnyttjandet. Vi har ungefär 100 miljoner kronor i budget per år och planen är att programmet ska löpa mellan 2016 och 2027. Och det vi jobbar med är att hitta innovativa skalbara lösningar. Vi ska hjälpa till att skapa nya affärer för svenska aktörer, bidra med fakta och kunskap och relevant kompetens och sen jobba med internationella FOI-samarbeten. Nästa bild, tack. Vi ser Resource som en mötesplats för samhällets viktigaste aktörer och det är väldigt, väldigt roligt att se vilka som vi har med oss och vilka vi jobbar med. Det är allt ifrån återvinnings- och avfallsbransch till materialproducenter, tillverkningsindustri, myndigheter, kommuner och städer, högskolor och forskningsinstitut som vi har med oss. Vi har även en blandad grupp här och därför är det så kul att så många har samlats här idag med olika bakgrund och olika roller. För vi vill verkligen kunna vara en kunskapsbank för er och en samlingsnod för hållbart materialnyttjande och att kunna supportera alla aktörer som vill jobba med den här omställningen. Vi provar att byta bild, Angelica. Så varför är det då så viktigt? Den kommer här. Ja. Så varför är det så viktigt att Resource finns? Jo, men det här är nog en bild som alla ni känner igen. Vi har sett den många gånger. Att i Sverige så förbrukar vi resurser motsvarande drygt 4 gånger så mycket som är vår andel av jordens resurser. Och även globalt sett så använder vi alldeles för mycket resurser mot vad planeten kan återrestaurera. Så att vi behöver göra saker annorlunda. Vi har bara en planet. Och det är flera politiker och författare som genom åren har liknat planeten vid ett rymdskepp. Och det vi har med oss på resan, det är det vi har att hushålla med. Och den här insikten fick också Ellen MacArthur på sin ensamsegling runt jorden, vilket fick henne att starta Ellen MacArthur Foundation för att hjälpa samhället att ställa om till cirkulär ekonomi som är en viktig del av lösningen. Men jag tycker det är väldigt bra det här perspektivet med sig när vi tänker kring varför gör vi det vi gör och vad är det vi ska lyckas åstadkomma? För det är så att det är ju inte lätt att ställa om ett helt samhälle som är uppbyggt på linjära modeller. Och jag brukar ofta lyfta fram 4 stora hinder som man behöver övervinna.
Dels så har vi optimerade system som bygger på linjära modeller. Och när någonting är optimerat så är det väldigt svårt att ställa om. Det handlar också om mindsets och kultur. Det är så lätt att hamna i vanor och göra saker som vi alltid har gjort. Svårt att bryta beteenden. Sen har vi också en tendens att jobba i silos. Vi är alla experter inom våra olika delar. Inom olika delar i värdekedjan. Inom olika avdelningar på ett företag. Men för att skapa cirkularitet så behöver vi samarbeta på alla fronter. Och sen den kanske största utmaningen av dem alla är tid. Tid som är vår allra dyrbaraste resurs. Men den som vi tycker att vi har så lite av. Men du behöver tid för att förstå vad som är fel. Du behöver tid för att komma på nya idéer. Du behöver tid för att testa och sen implementera. Men det är klart att de går att övervinna, de här hindren. Och insikter som jag har haft när jag har jobbat med omställningsarbete är 5 stycken som jag tänkte dela med mig av. Dels vikten av att börja med slutet. Att redan vid designbordet när du ska designa en produkt eller tjänst ha i åtanke produktens hela livscykel och vad som ska hända med den när den har tjänat klart sitt syfte. Partnerskap är allt. Det är ingen som kan göra den här omställningen ensam. Vi behöver samarbeta. Och att våga leta utanför ditt vanliga nätverk och din vanliga värdekedja. För du kommer behöva koppla ihop dig med nya aktörer och bygga nya nätverk. Transparens och öppenhet för att skapa win-win-situation för alla som ska delta i det här nya systemet. För om det inte är så att alla delar och aktörer kommer att vinna på den här omställningen så är det alldeles för lätt att återgå till det gamla och det vi känner till. Och sist men inte minst att vara nyfiken. Och mycket har hänt i den positiva riktningen. I somras lanserade regeringen en strategi för cirkulär ekonomi och nu är handlingsplaner på väg. Vi har delegationen för cirkulär ekonomi som stöttar arbetet och på EU-nivå har vi också en strategi med nyligen lanserade handlingsplaner. Så för att komma vidare, snabba på omställningen och gå från ord till handling så behöver vi samverka, dela med oss av erfarenheter och resultat. Och inte minst bygga broar mellan akademi, politik, offentlig sektor och näringsliv. Och därför är jag så glad att ha er alla här idag. För det är just det som vi ska syssla med. Och då får du gärna byta bild, Angelica. För vi inleder dagen med inspirerande exempel från projekt som vi stöttat. För att sen gå vidare in i diskussioner om olika teman kring cirkularitet. Och där vi alla har möjlighet nu att lämna inspel till delegationen för cirkulär ekonomi. Och har möjlighet att påverka hur vi ska jobba med cirkularitet på nationell nivå. Och med det sagt så tänkte jag lämna över ordet till Inge från RISE som ska prata om vägar till framtidens energiåtervinning. Varsågod Inge. Tack så mycket Elin. Det är ett nöje att vara här idag och få presentera, även om här råkar vara ens eget kontor istället för att träffas öga mot öga. Jag ska presentera då vägen till framtidens energiåtervinning som vi på RISE tillsammans med Profu genomförde under 2018-2019. Vi hade också lite andra finansiärer, AFA Sverige, SBUF och ett antal energibolag som finansierade projektet. Och vad är då bakgrunden till det här med framtidens energiåtervinning? Jo, men mycket handlar ju om att ha sin bas i att den cirkulära omställningen och ska om bilden funkar. Och färden mot en så fossilfri värmesektor eller energisektor som möjligt. Jag säger så som möjligt, jag säger inte helt fossilfri för att i alla fall under en tag framöver så är det kanske inte helt lämpligt att all plast sorteras ut ur brännbart avfall. Och då handlar det framförallt om sådana plaster som innehåller en massa gamla synder som vi har med oss. Vi har ett förflutet där vi har använt ganska mycket oönskade ämnen och så i, som tillsatser i bland annat plast. Det gäller inte bara plast. Med det sagt så idag finns det kanske inte de materialåtervinningsmöjligheterna att ta hand om det och då är energiåtervinningen ett bra alternativ. Men det är klart att det är material som definitivt
idag går till energiåtervinning som borde ha varit utsorterat och går till materialåtervinning istället. Så med projektet ville vi bygga, öka kunskapen om vad som egentligen går till energiåtervinning idag, vad som är felsorterat och så. Vi ville också öka medvetenheten i värdekedjan om de här problemen. Det finns mycket gamla sanningar som lever kvar om att energisektorn vill gärna ha plastmaterial för att det innehåller mycket energi bland annat. Då har man inte insett att man samtidigt har krav på sig att ha en fossilfri värme- och elproduktion. Syftet på det långa loppet är ju att det material som går till energiåtervinning ska faktiskt vara sånt som inte går att återvinna på andra sätt då. Och kommer in då på vad vi gjorde i projektet. Så var det en hel del och allting kommer inte rymmas och berätta om idag, men det kommer ni kunna mer se i rapporterna. Som Elin sa innan så är det ju viktigt med samarbete, och en av de faktorerna vi tittade på var att prata i värdekedjorna och försöka ha mycket, vi hade mycket workshops med olika intressenter i olika grupper där vi diskuterade både hinder, vad som är problem med de olika aktörerna, och just få dialogen som också tenderar att vara linjär i många fall, vilket inte heller funkar om man ska få en cirkulär omställning. En annan sak som vi gjorde då och som vi lade ganska mycket energi på var att vi gjorde plockanalyser på byggavfall respektive rivningsavfall. Och där ska ett speciellt tack till Sverok och Rengsells och SRV Återvinning som genomförde dem. Ett jättejobb. Vi tittade även där på kemiska analyser på bland annat metallinnehållet för att se om det var sånt som kanske inte var så nyttigt på det. Det för väl oss in på resultaten egentligen. Och det var väl kanske inget nytt, men vi bekräftade ju bilden i sig på att det finns en betydande potential för ökad materialåtervinning från brännbara fraktioner. Inte minst plasten. Nu är bilden väldigt liten, men i högra hörnet så finns det en litet cirkeldiagram över vad medelsammansättningen på de proverna på byggs från byggavfall som vi tog då. Och där var nästan en tredjedel då plast och en fjärdedel var papper av olika slag. Mycket, och det här var förpackningsmaterial som då omfattas av producentansvar och borde gå till materialåtervinning idag. Vilket var positivt då, vad vi inte hittade i sig som var positivt då, ja, att vi hittade egentligen ingen högre halt av farliga metaller. Där borde inte vara i byggavfallet, men inte heller i rivningsavfallet hittade vi några anmärkningsvärda halter av metaller till exempel. Vad vi också åstadkom här i projektet, det var just den här ökade dialogen mellan olika aktörer, och det har varit både kommuner, avfallsbolag, energibolag, inte minst byggbolag, även en del fastighetsägare som varit inblandade i projektet. Och det var mycket saker som man inte var medveten om. Man fick upp ögonen för de begränsningar som ligger hos de olika aktörerna. Och det var också en av de sakerna som vi fick som feedback från projektdeltagarna efteråt, att de hade uppskattat väldigt mycket i projektet, de möjligheterna till dialog. Vi tog fram en lista, jag ska säga lång, det varierar på olika aktörer, men vi hade en lista för de olika aktörerna som var i projektet, och vi lade till även då regeringen på rekommendationer av olika slag. Och det handlar allt från ha god planering för källsortering vid byggarbetsplatser till prioritering i företagsledning eller policyförslag eller inriktningar på sådana styrmedel och så. Sen var det ju, när vi tittade på byggavfallet och rivningsavfallet, så har du så olika förhållanden. Alltså byggavfallet är normalt sett ganska rena fraktioner och du har god kännedom egentligen om vad de innehåller. Medan rivningsavfallet är
mycket mer mixat, mycket beroende av de ridningsmetoder som finns, men generellt. Så att det går inte riktigt att blanda ihop dem. Och idag görs det. Överallt så redovisas de här tillsammans. Och policy utformas för bygg- och rivningsavfall, inte byggavfall i sig och rivningsavfall i sig. Vilket vi vill lyfta. Och det är säkert ingen nyhet för många. För de, har man jobbat med det så vet man skillnaderna. Men på en högre nivå så såg vi att det behövs synliggöras ganska ordentligt. Tittar vi på nyttiggörandet i sig så hoppas vi ju då på att rekommendationerna ska komma till nytta. Och de kommunikationskanalerna som vi började öppna här, att de ska fortsätta etablera sig. Vi hoppas ju på att kunna fortsätta jobba i olika projekt med de här frågeställningarna, för vi är långt ifrån färdiga. Men vi hoppas ju också att branscherna ska ta till sig detta och jobba på egen hand. Och vi ser ju ett ökat intresse från alla egentligen. Energiutvinningsanläggningarna, den här figuren illustrerar deras engagemang i att hitta, att minska mängden återvinningsbar plast i det brännbara avfallet under projektgången 2018-2019, där vi såg en ganska stor förflyttning i sig. Vi såg samma saker på när vi tittar på byggbolagen, att de har jobbat mycket från att komma bort från deponering, och nu har de börjat ta tag i att röra sig bort från energiutvinning för att nå högre hierarki. Det är ju också som Elin sa, det här är ingenting man åstadkommer på egen hand. Även om var och en måste jobba med saker på sin egen del, så är det inte förrän vi kombinerar och man jobbar tillsammans och hittar de här win-win-sakerna som vi faktiskt kommer få ett riktigt impact av det hela. Så att vi ser fram emot att se hur det här kommer till nytta, och att det kommer till nytta är jag ganska säker på. Och det var väl egentligen det jag tänkte ta upp nu. Så jag vill säga tack, och rapporter finns. Det finns en sammanfattande på Resource hemsida, och sen finns det ett par tekniska rapporter som ni kan få tag på om ni pratar med mig. Jag tänkte då lämna ordet till Martin för att prata lite grann om sekundära råvaror i konstruktionsändamål. Du får sätta på mikrofonen, Martin. Tack Inge, hur många klick man ska göra innan man kan köra igång. Tack! Ska se om jag också har kontroll nu över skärmen. Hej, det har jag inte. Jo, nu så. Ökad användning av sekundära material. Det hoppar runt här lite i min, men det ska inte stoppa oss. Det är jag, Martin van Brach, Linus Brander på RISE, som också är med och lyssnar idag och kan ta frågor i chatten bland annat om ni vill. Det är ett projekt som har finansierats av Resource, ett strategiskt projekt inom Resource, och det är för Sverige och Energiforsk. Och framförallt deltagarna i projektet, eftersom det har varit ett väldigt interaktivt projekt som har varit med och finansierat det här. Det är ju ett brett sekundära material, så vi har avgränsat oss i alla fall i tankarna och som utgångspunkt på askor och betong, och sen har vi tittat på att använda de här materialen i konstruktion och anläggning. Ja, en stor del av vårt resursuttag idag används för att bygga vår infrastruktur, hus, broar och så vidare. Och frågan här har jag istället för sekundära råvaror, som vi kan uppfatta som lite negativt, kallar dem för återvinna råvaror. Frågan är ju då, och det är upprinnelsen till projektet, hur mycket av detta kan egentligen då ersättas? Och vi vet ju redan att mycket av det kan ersättas med återvunna råvaror, men görs inte idag. Den stora frågan är ju då, vad är egentligen då hindret till detta? Och då har vi tittat närmare på, och det har gjorts tidigare och det kommer att göras igen, det lovar jag, på de olika påverkansfaktorer som styrmedel, regelverk, miljölagstiftning, miljöambitioner, affärsmodell och så vidare. Och vilka då utgör ett hinder idag för ökad resurseffektiv användning av sekundära material, och vilka då kan få det att flyga. Det som utmärkte vårt projekt lite grann är
nog upplägget och processen i projektet. Vi har utgått ifrån och tittat på inom olika uppdrag som vi har gett till experter som vi har rekryterat via resource-kompetensdatabasen på att hur är läget, eller hur var läget egentligen vi startade av projektet. Så vi har haft en baseline och hypotes att utgå ifrån. Och det har vi tillsammans med branschen, återvinningsbranschen, byggbranschen, inte minst myndigheterna, tagit fram en utgångspunkt som vi kommer titta på lite på slutet. Och då har vi då jobbat fram olika särskilt viktiga påverkansfaktorer. Vi har sorterat om lite i dem och sen har vi föreslagit lösningar och skickat dem på remiss. Och det är då framförallt genom den sista delen där att vi har jobbat väldigt mycket med att interagera då med de olika branscherna som är involverade här genom intervjuer som redovisas i olika rapporter och genom workshops och sen även då en storskalig remiss av våra förslag. Handgripligt, då finns det resultat att ta del av, inte minst då i våra underlagsrapporter som sammanfattar då tillvägagångssättet och resultaten av de olika uppdragen som vi har haft. Hinder och påverkansfaktorer, en metaanalys, en kartläggning av internationella erfarenheter med framförallt goda exempel från Frankrike och Nederländerna. Ökat användning av sekundära byggmaterial, hinder och påverkansfaktorer, det vi har tittat på i djupintervjuer på aktörernas perspektiv. En kritisk analys av det hela och sen har vi framförallt belyst tillsammans med energiforskare för Sverige hur vi hanterar och egentligen kvarvarande risker när vi återvinner material som möjligtvis då har något förhöjda halter av olika ämnen som Inge också var inne på, men inte ska utgöra en större risk. Det vi gjorde för att komma fram till vår lösningsförslag var att vi tog de hypoteserna som vi hade från början, som vi hittade bland annat då i en kartläggning av avslutade och pågående forsknings- och utvecklingsprojekt och andra arbeten inom området, och tog de här hypoteserna, eller snarare sagt vi formulerade som hypoteser då, de resultaten som vi fanns, till exempel här bara ett exempel från logistik, att fortlöpande materialtillgång och logistik är avgörande för byggprocesser. Och det vi gjorde då med våra resultat från projektet är att vi spetsade till fortfarande på en strategisk nivå, men vi spetsade till de här hypoteserna för att komma vidare och peka då mot vilket håll vi egentligen måste gå. Och den nya hypotesen, den fördjupade hypotesen, den heter då, och det känner ni kanske igen, för att lösa utmaningen med logistik måste tillgången till materialen och dess kvalitet säkras lokalt och regionalt. Så vi blev lite mer konkret just när det gäller hur logistiken kan då vara en positiv eller negativ faktor att påverka ökat användning av sekundära råmaterial. Vi, istället för påverkansfaktorer, så översatte vi dem till 6 fokusområden och vi tog fram en bruttolista på 38 lösningsförslag som vi har läst ut ur de förarbeten som gjordes, som ni kan läsa i de underlagsrapporterna. Och de här 38 lösningsförslagen, de skickade vi då både på remiss brett och hade även en möjlighet då att via en enkät, och hade även gav möjlighet att svara på, om man inte ville svara på enkäten, att muntligt då återkoppla detta. På höger sida i bilden ser ni nu att vad vi kom fram till i vår kick-off workshop med bygg- och återvinningsbranschen och myndigheterna. Och där ser ni alltså vilka av de här påverkansfaktorerna man tyckte då var särskilt bråttom och särskilt viktiga. När vi då tittar på de här förslagen som vi har tagit fram och vilka, inom vilka områden de var, uppfattades som särskilt brinnande, så är det de här 4 områdena istället som kom fram. Vägen till end of waste, affärsmodeller, kunskapsnivå och tekniska regelverk. Och där finns det då topp 10 och topp 15 kanske framförallt, som ni jättegärna får titta på i slutrapporten, som vi tycker är väldigt särskilt viktiga och relevanta för att ta bort hindren och få den här raketen med sekundära råmaterial att flyga. Jag vill framförallt då lyfta fram ett, och det ser ni här längst ner. Här är de förslagen som föll bäst ut när vi skickade dem på remiss på de olika experterna och stakeholders. Och då ser ni att det är just teknisk regelverk som berörs, kunskap och expertis, affärsmodeller inte minst. Och sen är det en som är lite ensam där längst ner, storskaliga pilotprojekt som då berör end of waste. Och att vi ändå lyfter fram den så mycket är just för att den fick mest respons och den är särskilt viktigt. Och då tänker jag så här, att om man tittar på de förslagen som vi har gett och den återkoppling som vi har fått, så finns det ett stort behov, har funnits länge, men det blir bara större och större att vi måste
komma igång med stora projekt och använda sekundära råmaterial. Och vi måste bygga upp dem på ett sådant sätt att vi följer upp just de frågetecken som kan finnas med stöd eller med relevans för de andra påverkansfaktorerna, så att vi kan återkoppla, att vi får den här kunskapsåterkopplingen i stor skala för att släcka de frågetecken som till exempel kan finnas på grund av miljörisker. Vi avslutade projektet i slutet av 2019. Många av de här slutsatserna är fortfarande relevanta. Ni kommer att känna igen vissa av dem, till exempel i rekommendationerna som Delegationen för cirkulär ekonomi har gett när det gäller anläggningsbyggande, inte minst. Några reflektioner då, så här några månader senare, är ju fortfarande så att jag vill bara påpeka den där trippel M som står i vänstra nedre hörna, att det är fortfarande så att vi måste få igång, och jag hoppas verkligen att om ni har tankar på detta, att ni återkopplar det till mig och Linus, att vi måste komma igång med de här storskaliga pilotprojekten, och de ska helst då vara på en regional eller en urban kontext. Tiden är knapp. Jag får inte glömma att tacka finansiärerna och alla de som har varit involverade i det här projektet, inte minst deltagarna, men även då referensgruppen, Resource såklart, och alla de, inte minst alla våra experter som har författat de här rapporterna. Med det vill jag tacka. Har ni frågor? Maila. Eller helst, använd chatten just nu, men annars maila mig eller Linus. Och då är det dags för mig att lämna över till Lars Rosén. Ja, hej. God morgon allesamman. Jag ska prata om ett projekt som vi genomförde från 2000. Började väl egentligen 2017 och var klart för knappt ett år sedan. Cirkulär hantering av förorenade massor. Möjligheterna för att öka cirkulariteten i den här omfattande typen av avfall som förorenade jordmassor utgör. Och också utveckla en metodik för att kunna klassificera jordmassor så att vi tillser att återanvändningen av jordmassorna sker på ett miljömässigt och hälsomässigt bra sätt. Jag jobbar på Chalmers avdelning geologi och teknik vid vår nya, eller nästan nya institution, arkitektur och samhällsbyggnadsteknik. Tidigare var vi ju arkitektur och väg- och vattenbyggnad som ihopslagits. Ska vi se om det går att händer ingenting när jag byter här. Så. Syfte bakgrund till projektet är att vi har en mycket begränsad återvinning av förorenade jordmassor i Sverige. Stort sett varenda byggprojekt och infrastrukturprojekt i någorlunda urban miljö innebär att vi måste hantera stora mängder jordmassor. Och mycket av den här jorden är då förorenad till följd av tidigare industriell aktivitet. Och ungefär 15-20% av jordmassorna som kan klassas som farligt avfall återanvänds. Och cirka 50% av jordmassor klassade som icke-farligt avfall återanvänds. Och här finns ju en ganska stor potential att återvinna volymmässigt väldigt mycket mer jordmassor, eftersom det är så stora volymer vi pratar om här som hanteras då. Och projektet här var ett slags pilotprojekt kan man säga inom det här området med två huvudsakliga syften, att undersöka nyttorna och potentialen för samhället med en ökad återvinning av förorenade jordmassor. Men också att utarbeta, som jag sa, en innovativ metod för att klassificera jordmassor som inte medför oacceptabla miljö- och hälsorisker. Vi arbetar i projektet med 4 stycken olika arbetspaket, och som figuren visar här, där vi tittade på effekter, hinder och möjligheter för att öka återanvändningen eller återvinningen ska säga av förorenade jordmassor
Vi utvecklade den här metodiken för klassificering baserat på provtagning och statistisk analys för att kunna se hur pass god, med hur pass god säkerhet man kan klassa den här jordmassan som återvinningsbar då. Och sen så tittar vi på olika effektmått och hur det här kan gå in i en process kring hantering av förorenade jordmassor i exempelvis infrastrukturprojekt eller andra samhällsbyggnadsprojekt. Vi byter bild. Ska vi se här. Se så kanske. Vi gjorde, kan man säga, fem huvudsakliga delar i det här projektet. Vi kartlade hinder och möjligheter, tittade på styrmedel och analys av hinder och möjligheter. Andra, ja, rådande styrmedel tittar vi på, analys av hinder och möjligheter för ökad återvinning. Vi gjorde två stycken fallstudier, Hjulsta Norra i Stockholm och Nässjö Bangård, som underlag för en samhällsekonomisk analys av återvinning av förorenade jordmassor. Vi genomförde den här samhällsekonomiska analysen både av de här fallstudierna och på ett mer övergripande plan också. Och vi redovisade förslag till möjliga nyckeltal för att mäta så att säga effektiviteten i återvinning eller cirkulär hantering av förorenade jordmassor. Vi utvecklar den här klassificeringsmetodiken som jag sa, och vi har gett en del slutsatser och rekommendationer kring vad som behöver göras för att möjliggöra den här ökade återvinningen av förorenade jordmassor i samhället. Så de fem viktigaste resultaten i det här för att möjliggöra den här ökade återvinningen. Och det här är också baserat både på vår analys och också diskussioner med tillsynsmyndigheter kring det här då. Och det är att bättre anpassa kraven på jordmassors miljökvalitet till vad användningen av ett inom ett område faktiskt kräver. Att nyttja de metoder och de processer kring riskbedömningar som faktiskt finns framme, så att man inte ställer orimliga krav på jordmassor som ska återanvändas på en plats, till exempel för uppfyllnad eller bullervallar eller vad det nu kan vara. Att öka lagringstiden för jordmassor innan deponering. Det här är väldigt mycket ett matchningsproblem där det finns en efterfrågan, men det kräver att det finns tid för mellanlagring tills dess att efterfrågan uppstår, och så att inte massorna i förtid behöver gå på deponering då. Öka kraven på behandling av massor innan deponering. Det ställs väldigt, ja, alldeles för låga krav på det idag, vilket då inte gynnar cirkulär användning. En deponiskatt behöver införas och en deponiavgift öka för inerta jordmassor. Det är ju så att förorenade jordmassor är befriade från deponiskatt. Och det är klart att det är alldeles för billigt att deponera. Och beräkna nyckeltal, vilket vi då har gjort för återvinning av förorenade jordmassor, så att man på någorlunda enkelt kan se vad blir det för effekt av den här återvinningen och av jordmassor. Och också i hela det här arbetssättet så behövs det ju då en klassificeringsmetodik för att minska risken för felaktig hantering av förorenade jordmassor. Den har vi då utvecklat baserat på provtagning och statistisk analys, så att man kan uttala sig om tillförlitligheten kring huruvida den här jordmassan man har faktiskt klarar gällande miljö- och hälsokrav för en viss användning på platsen eller inte då. Det här är en stor så att säga fråga för tillsynsmyndigheten, för att de ska kunna ge tillstånd och tillåta återvinningen av förorenade jordmassor. Det är naturligtvis att den är miljö- och hälsosäkert säker då.
Hur kommer resultaten till nytta i det här projektet? Ja, dels har vi ju skrivit den här rapporten och vi seminarier kring detta och branschseminarier där vi presenterar de här resultaten. Vi planerar en kurs kring den här klassificeringsmetodiken. Och sen inte minst viktigt så har ju arbetet genomförts som ett samarbetsprojekt mellan oss och entreprenör som NCC och även RGS Nordic då, som hanterar mycket avfall, förorenade jordmassor och så vidare i stora projekt. Antisis som är miljöekonomer och sen har vi också haft ett kunskapsutbyte med tillsynsmyndigheter under det här projektet. Så vi hoppas få, kunna få jobba vidare med det här och fortsätta utveckla det här på olika sätt och också sprida de här kunskaperna. Ni kan nå mig på den här mailadressen och det finns en rapport som man kan nå den här rapporten vi gjorde i projektet på den här länken här då. Mm, tack så mycket. Så, och då lämnar vi över ordet till Gunnar Thelin som ska prata om kväveåtervinning. Tack så mycket. Ja. Kväveåtervinning, nyckelsäck, cirkulär ekonomi är titeln. Först ska jag säga någonting om vad ekobalans är för någonting. Vi är ett företag som jobbar med hållbara teknologier och lösningar för återföring av växtnäring från näringsrika restflöden. Som till exempel avloppsvatten, slam från reningsverk, rötrester från biogasproduktion och så vidare. Ja. Ska se om jag kan ta mig framåt här. Händer ingenting. Hur byter jag slide? Kommer alldeles för strax få hjälp med detta. Jag kan byta åt dig. Ja, tack. Ja. Syftet med det här projektet var ju pilotskala, testa och vidareutveckla vår process EKN som vi har döpt den till för kväveutvinning ur båta restflöden till fast råvara för gödselproduktion och även då bedöma processens hållbarhet. Det är så att i de här restflödena som vi pratar om så föreligger kvävet i stor del som löst ammoniumkväve i en vätska som är full med en massa andra saker. Och det är ganska utspädda grejer, till exempel ett slamavvattningsrejekt eller en rötrest för den delen. Det består mest av vatten, vilket innebär att transportera runt hela volymen för att återföra till odlingsmark är väldigt ineffektivt. Det blir stora kostnader och miljöbelastning. Så därför är det viktigt att få ut växtnäringen för sig utan att få med allt vattnet så att man får transporterbara, lagringsbara, hanterbara fraktioner av växtnäringen för att kunna använda i odling. Och det är så här, kväve brukar vi kalla det viktigaste växtnäringsämnet eller det ämne som oftast är begränsande för produktion eller tillväxt då, av olika grödor. Och det mesta globalt tillförs i form av handelsgödselkväve. Både produktion och användning är energikrävande och klimatbelastande. Så vi behöver minska globalt användningen av handelsgödselkväve för att nå en högre grad av hållbarhet. Och det är ju så då att det finns gott om kväve i restflöden. De används generellt antingen väldigt ineffektivt eller inte alls. En växtkväve som kommer in till reningsverk till exempel återanvänds i bästa fall någonstans 10-15% av det kväve som hamnar i slammet. Med det mesta gör man om till luftkväve. Reningsverken är byggda för att de flesta i alla fall som då har en biologisk kväverening, hela poängen med den är att omvandla växttillgängligt kväve till icke-växttillgängligt luftkväve. Och syftet är ju inte att förstöra en resurs utan att minska övergödningsrisk i vattendrag. Men när man byggde reningsverken så var återvinning och återanvändning av resursen inte i fokus utan just vattendragens kvalitet. Så det behöver bli någonting annat i framtiden om vi ska kunna nå en hög grad av hållbarhet.
Sen är det så här att för, som jag varit inne på i början, där, för att ha en ett fungerande återföringssystem här, så måste den här kväveråvaran finnas i fast form. Väldigt utspädda lösningar, eller för den delen gödselmedel i flytande form, är svårt att hantera i de effektiva odlingssystem som vi måste ha för att föda jordens befolkning. Byter vi slide. Ja, vad gjorde vi av projektet? Ja, det här är ju mycket teknik, kemiteknik det handlar om. Vi påbörjade utvecklingen av EKN-teknologin 2012-13 någonting. Sen så låg det dala ett tag, sen körde vi igång det här projektet 2016. Vi började med labbförsök för att använda design av en första pilotanläggning. Som vi sen konstruerade, byggde och började köra igång försök i pilotskala då, i Helsingborg under 2017-18, vintern där. Då märkte vi ganska snart att det gick inte som tänkt. Det är inte helt ovanligt i utvecklingsprojekt. Det fanns en del saker som vi inte riktigt hade koll på, som vi behövde kunna styra bättre för att det här skulle fungera. Vi lyckades då i den första pilotskalan kvalitativt producera ammoniumsulfat från ett avvattningsreakt. Men det var inte möjligt att styra det, så vi fick en kvantitativt fungerande process. Så därför fick vi ta ett steg tillbaka och gå tillbaka in i labbet helt enkelt. Så vi byggde en mindre anläggning, en bänkskala, där vi då kunde styra med parametrar som vi behövde styra för att kunna ha en fungerande process. Och vi drev då försök i bänkskala med lyckat resultat. RISE var också med i projektet. Det var Bo von Bahr och senare Serena Ahlgren som gjorde en LCA av klimatprestanda då, där vi jämförde vår teknologi med att använda en rötrest som den är, eller att inte då reakt från slammavattning på reningsverket, att låta det liksom gå tillbaka till reningsverket och bli luftkväve. Sen har vi också inom den tiden som projektet drevs också testat att göra gödselprodukter med ammoniumsulfat då. Det låg egentligen inte inom resource-projektet, men det är en viktig del, så jag tar med det i alla fall. Ja, nästa slide. Ja, det här är då till vänster en bild av en pilotanläggning, eller en del av den pilotanläggning som vi testade i Helsingborg. Där är ett kärl som det går att skönja en ekobalanslogga på, och det är själva kristallisatorn då. Och hänger från taket, gör då en icke-inkopplad gasslang. Det här är inbyggt alltihopa i en 20-fots container, och själva stripperkolonnen står utanför. Sen till höger då, så har den här bänkskalanläggningen vi byggde upp i labb. Där gick vi då alltså från 100 liter ungefär kristallisatorvolym ner till 10 liter. Kristallisatorn är ett glaskärl som står till vänster i bild. Till höger i bild är det en aluminiumfolie. Inbyggda grejen och isolerade, det är det själva strippen då. För avskiljning av ammoniumkväve till ammoniak. Ja, nästa bild. Ja, de fem viktigaste resultaten då. Jag ska bara säga, jag har faktiskt inte sagt. Jag kan ju förtydliga det, att själva tekniken, grunden är att vi kombinerar ammoniumstripping, där ammoniumkväve i ett flöde omvandlas till ammoniak. Och sen så drivs det av i en stripper där alltså ammoniaken flyttas från löst i en vätskefas till gasfas. Den här gasfasen, ammoniaken gasfas, går sen då vidare till en kristallisator där den möter svavelsyra, och så produceras det ammoniumsulfatkristaller i fast form. Tidigare så har det funnits, eller det finns, anläggningar där man kombinerar ammoniumstripping med en skrubber eller en absorber och får ut ammoniumsulfat i lösning med en 8% kvävekoncentration. Det är ett sådant flöde, en ammoniumsulfat lösning är inte möjlig att använda som i en produktion av fasta gödselmedel. Därför har det varit viktigt
viktigt för oss för att kunna komma vidare och göra en fast gödselprodukt att just ha, få över kvävet i en fast form. Det är därför som vi har valt att utföra processen på det här sättet. Kristallisation finns sedan tidigare, men då med ett annat inflöde till en kristallisator. Torra flöden, till exempel rökgaser med ammoniak i. Så svårigheten, den absolut största svårigheten i det här har varit att vi då har jobbat med ett vattenmättat gasflöde där då ammoniaken finns tillsammans med en massa vattenånga. Och det innebär en helt annan situation när man ska kristallisera. Men vi har lyckats med detta och kunde designa kristallisationssteget så att i princip all avdriven ammoniak från steg på steg kunde fångas och kristalliseras där ammoniaken var till fast form. Och i den här då, först pilotanläggningen och sedan bänkskolanläggningen så fick vi gå fram dimensionerande data för att konstruera en fullskalig EKM. Och även då underlag för styrning och reglering av automatiserad process i fullskala. Så det är oerhört viktiga resultat för att kunna göra det i nästa steg. I den LCA som RISE utförde så kunde vi se att kväveutvinning med den här tekniken kan ge sänkt klimatpåverkan både på reningsverk och vid hantering av biogödsel. Och på reningsverk så handlar det då om att man sänker den totala belastningen på reningsverk. Normalt så är det så att slamavvattningsreaktet leds tillbaka till början på reningsverket så att det kvävet som finns i den strömmen får renas en gång till. Och varje gång ammoniumkväve renas i den biologiska reningen på reningsverket så uppstår av misstag en viss mängd lustgas. Och lustgas är ju en kraftig klimatgas. Så minskar man bildningen av lustgas så minskar man också klimatpåverkan ordentligt på reningsverket. Och det kan vår teknologi då hjälpa till med. Biogödsel är ju alltså rötrest från biogasproduktion med till exempel matavfall, gödsel och så vidare. Den körs ut som den är, som flytgödsel normalt, ganska ineffektiv hantering. Och om man kan undvika lagringen i öppna brunnar av den här flytgödseln genom då avvattning, torkning av fastfas och utvinning av kväve ur våtfas. Kan man undvika den lagringstiden så minskar man också avgången av växthusgaser kraftigt. Så det finns god potential för sänkt klimatpåverkan både för reningsverk och för biogasproduktion. Och sen sist men inte minst, vi kunde ta fram en fungerande gödselprodukt med ammoniumsulfat i den form som vi tar fram i det här projektet. Och det är väldigt viktigt för att det kvittar hur bra process vi har för att utvinna kvävet från de här flödena om vi inte kan förlägga det i en form som är användbar i jordbruk eller annan odling. Ja, nästa slide. Ja, hur kommer då resultaten till nytta? Vi kom med i ett EU-projekt, ett Horizon-projekt som heter Value Waste med start i november 2018. Och det löper just nu, ska pågå i 2 år till. Och i det projektet då så har vi då kunnat få en del av finansieringen för att bygga en fullskalig anläggning. Och det är ju ett direkt resultat att vi kunde driva Resource-projektet. Den anläggningen byggde vi i vintras våras, står klar i april-maj och sen så körde vi försökte den i fullskala i samarbete med IVL. Den byggdes alltså upp på Hammarby Sjöstadsverket, IVLs anläggning där. Och vi kunde då verifiera processen i fullskala under sommaren 2020. Vi kunde producera ammoniumsulfat med god kapacitet och vi kunde också visa att vi avskiljde över 98% av ingående kväve, alltså i det flödet som vi instrippar. Så vi har en hög avskiljningsgrad och en god omvandlingsgrad till ammoniumsulfat. EKN nummer 2 byggs nu i Helsingborg. Det är ett projekt. De bygger en ny stadsdel i Oceanhamnen. Och det här, hela projektet kallas för H+. Och i det projektet så finns det också man jobbar med flödena från nya bostäder och kontor för att hantera på annat sätt. 3 rör ut är ett annat begrepp som används för det där projektet. Vår uppgift då är att arbeta med flöde som kommer vidare från biogasproduktion där vi ska utvinna dels fosfor men kväve också då med EKN i den processen. Den anläggningen är i princip klar och ska börja köras igång i januari.
Sen har vi också tagit fram en gödselprodukt som vi har testat i samarbete med SLU och RISE. Och då har vi sista bilden, nästa tror jag. Nästa bild, tack. Nej, just det. Jag kan backa igen då, tack. Här är då till vänster en bild på den förskoleanläggningen som vi byggde upp på Hammarby Sjöstadsverket. Det är ju byggnadsställningar och grejer så där och olika plattformar, så det är lite svårt att få, man måste hitta och titta för att verkligen se noga. Till höger är själva stripperdelen, den går hela vägen upp i taket, och till vänster är kristallisatordelen, och så är de då isolerade för att vi ska kunna hålla temperatur i systemet. Till höger är den utvunna ammoniumsulfaten. Den håller 21% kväve, 24% svavel. Innehållet är precis som förväntat i ett ammoniumsulfat. En stor fördel jämfört med många andra metoder för att utvinna kväve från sådana här flöden är ju att det blir helt rent. Det är bara sådant som kan övergå i gasfas som sedan då kan hamna i den här produkten. Så den blir väldigt ren. Sista bilden, tack. Och här har vi då en bild på en spann med den produkten som vi har gjort. Vi har inte bestämt något speciellt varumärke på den än, så vi kallar den Ekobalans kretslopp NBK++ så länge. Och det är alltså någon pelletsprodukt som innehåller en avvattnad torkad rötrest, ammoniumsulfat utvunnen med vår process, en del strovit och tillfört kaliumklorid. Och den är alltså då utformad för att kunna ersätta de handelsgödselprodukter som används i jordbruket. Jag fick en chattfråga här hur det här skiljer sig från Revac. Ja, alltså Revac handlar ju om att återföra slam. Gunnar, förlåt att jag avbryter, men vi tar alla frågor på slutet, så du kommer få svara på den. Men jag tror att vi måste lämna över till Helena. Ja, det är alldeles utmärkt. Tack så mycket. Tack. Då Helena, är det din tur att prata om hållbar upphandling av plast. Slår du på ljudet, Helena? Helena, vi hör fortfarande inte dig. Nu! Nu kanske härligt. Ni hör mig. Välkommen! Tack så mycket. Då undrar jag om jag kan få hjälp med bildbyten. Det löser vi, inga problem. Säg till. Ja, men vad fint. Jag heter Helena Norin. Jag jobbar idag på Svenska Miljöinstitutet. Det här uppdraget om hållbar upphandling av plast, det utförde jag tillsammans med kollegor på Enviro Planning där jag jobbade tidigare. Syftet med projektet, det har varit att se om det finns potential för att uppnå minskad miljöpåverkan med hjälp av utvecklade kriterier då för inköp och upphandling av plast. Det är viktigt redan här i början att nämna då att det inte bara är upphandling utan även inköp som den privata sektorn ofta talar om. Det här har gjorts i form av förstudier som har inriktats på Sveriges kommuner och regioner samt Svensk Handel, och inledningsvis inriktades också en mindre del av projektet på byggsektorn. Men jag kommer att prata om det som vi har gjort om Sveriges kommuner och regioner samt Svensk Handel. Och vi har då utgått mycket ifrån den statistik och sånt som redan har funnits. Och nu skulle vi kunna byta bild till nästa bild.
Svensk Handel är ju en organisation där stora delar av både detalj- och partihandel är med. De har nu tusentals medlemmar, säger jag. Men de har en grupp som jobbar särskilt med plastfrågor som vi har samarbetat med. Och den gruppen, den finns egentligen, den startade ganska mycket kopplat till den debatt som fanns inför införandet av skatten på plastpåsar. Men har kunnat bredda sitt arbete för att många inom handeln upplever att det är en svår fråga. Och därför samlade vi den här gruppen och även andra utanför den för att dela goda exempel och även behov som finns inom branschen. Där föga förvånande så är det ju kanske de stora företagen som har goda exempel, och det är också klokt att lära av de som har jobbat mycket med frågan. Och exempel där var ju Martin och Servera, det var IKEA, det var Clas Ohlson var exempel på stora företag som har deltagit här. För att djupare förstå de behoven som finns hos Svensk Handels medlemmar, för att kunna se hur kriterier för, i deras fall, inköp av plast skulle kunna bidra, så gjordes en ganska stor medlemsenkät till deras företag där man tittade då på vilka möjligheter de faktiskt själva har att påverka de produkter som de köper in och sen säljer vidare. Och den här enkäten då, den inriktades på, eller den delades upp på både de som jobbar med egna märkesvaror och de som har märkesvaror, och givetvis kan ett företag ha både och. Och där så var det väldigt tydligt att man upplever att man har mest möjlighet att påverka dels förpackningsval och dels relativt enkla produkter av plast. Mycket, mycket svårare att påverka mer komplexa och sammansatta produkter. Ytterligare resultat där var ju också att man upplever att man har inte alltid tid och kompetens för att jobba med frågan. Så det finns, för den här gruppen finns det ganska mycket att göra. När vi kommer till offentliga sektorn inom Sveriges kommuner och regioner, där valde vi att jobba på ett annat sätt. Vi hade möjligheten att knyta en referensgrupp till projektet som bestod av kommuner och regioner som tidigare hade jobbat med plastfrågan och kanske jobbat med att inventera och se hur flödena såg ut inom deras organisationer där. Och vi har i den här, för den här delen, så har vi tagit fram ett beslutsträd för upphandling och inköp av engångsprodukter i plast som utgör stora volymer och blir avfall. Och för att testa den så har vi gjort en förenklad marknadsanalys för kortlivade produkter av plast, just för att testa att beslutsträdet fungerar. Och jag tänkte då visa det här
beslutsträdet. Och då har vi det här, jag förstår om det här kanske inte helt och hållet syns, men tanken är i alla fall att man, när man har olika typer av produkter som skulle kunna ersätta varann, så finns det frågor som man behöver ställa sig. Och nu är jag inte riktigt säker på att jag har möjlighet att gå igenom hela det här, men schematiskt sett så funkar det som så att gröna pilar är ja-svar och röda pilar är nej-svar. Då bör man börja med att ställa sig frågan, finns det flergångsartikel? Ja, köp flergångs. Och sen kommer till frågor, finns den i andra material än plast? Ja, då ska man överväga annat flergångsmaterial. Och om den finns i polyeten, PP eller PET, ja, då kan man fråga sig om den finns i återvunnen plast och så vidare. Så hela den här trädet är liksom, syftet är att enkelt kunna hjälpa den som antingen ska upphandla någonting, men den funkar också för den lite längre ut i organisationen där man faktiskt sitter och väljer av produkter och kanske inte har så mycket tid. Så då kan man ha hjälp av att titta på den här trädet. Om vi hoppar till nästa, så de fem viktigaste resultaten. Det här projektet har varit ganska snårigt, och en av sakerna som har varit väldigt svårt, det är just att det har blivit väldigt tydligt att komplexiteten i att kravställa breda sortiment finns både inom offentlig upphandling och inom handelns inköp. Det är ju bara att tänka själv när du går till, ja, går och handlar mat till exempel, att det finns ju tusentals artiklar i en butik, och bakom varenda artikel finns det ju någon som har bestämt att just den här ska köpas in. Och köper man då från leverantörer som har ett väldigt, väldigt brett sortiment, att de säljer allting ifrån plastpåsar till, ja, datorer, så det ställer väldigt höga krav på både möjlighet att utvärdera, både att möjlighet att, Helena, ställa krav. Ja? Förlåt, får jag bara säga att du har 2 minuter kvar nu. Ja, jättebra, tack. Mm. Så att där har vi, det är komplext att kravställa på breda sortiment. Det är svårt att följa flöden av olika material till produkter. Det hade underlättat bedömningen av vilka materialströmmar och sektorer som är viktiga att åtgärda. Kriterier för hållbar upphandling behöver utvecklas, och kriterier behöver olika komplexitet beroende på hur produkterna är sammansatta. Handelns fokus på förpackningsplast samt engångsprodukter är helt rimligt, för det utgör också stora avfallsmängder. Och det finns då ett tydligt önskemål från deltagande sektorer att hitta stöd för att enkelt kunna bedöma om ett alternativ är tillräckligt bra ur hållbarhetssynvinkel, gäller både handel och offentlig sektor. Och om vi då tar den sista, hur kommer resultaten till nytta? Och då är det så att beslutsträdet kan underlätta vid upphandlingar eller inköp av enkla produkter. Och inom handeln är det tydligt att främsta gemensamma intressena är förpackningar och engångsprodukter. Och om svensk handel satsar på gemensamma insatser för de här produkterna, så ger det medlemsnytta för deras medlemmar, vilket är viktigt i en medlemsstyrd organisation. Och att utveckling behövs både för att hitta sätt att kravställa plast i komplexa och breda sortiment, men man behöver också kriterier för enkel miljöbedömning. Inköpare och upphandlare är inte miljöexperter, men de sitter i det här varje dag. Med det, tack för mig. Tack Helena, och
tack alla ni som har presenterat och inlett dagen på detta fina vis. Nu tänkte vi att vi tar en liten bensträckare. Där. Nu är klockan 9:50 och det är dags att dra igång igen. Då ska vi se om vi har Harald med oss. Jag tänkte lämna över till dig nu för att berätta lite mer om kemisk textilåtervinning som är en världsunik teknik som ni har utvecklat. Vi är glada att ha er här. Varsågod Harald. Tack så mycket. Hör ni mig? Ja, det hörs bra. Jättebra. Då ska jag ta över här. Ja, tack Elin. Jag heter Harald Cavalli-Björkman och jag är marknadschef för Renewcell. Vi har drivit projektet som med den långa titeln en konkurrenskraftig cirkulär affärsmodell för kemisk textilåtervinning. Ska vi byta slider. Så. Bakgrunden till det vi gör egentligen är att som många vet så ökar efterfrågan på textil i världen. Vi blir fler människor i den globala medelklassen. Vi lägger till 1,7 miljarder personer ungefär mellan 2020 och 2030. Och människor kommer in i medelklasskonsumtionsmönster och vill köpa framförallt fler kläder. Och använda dem kortare och byta ut dem snabbare. Så vi ser en stor liksom, underliggande tillväxt i efterfrågan på textilfiber. Och som många också vet så är branschens påverkan på miljö och klimat väldigt stor. Det går åt mängder med vatten för att odla bomull. Det går åt massa energi för att göra polyester. Det hamnar väldigt mycket mikrofiber och plast i haven och så vidare. Och för att i tillägg till den problematiska resursutvinningen och resursutnyttjandet så är det knappt något av de kläder som produceras idag som återvinns till att bli textil igen på grund av de kvalitetsproblem som har funnits med existerande återvinningsteknologier, framförallt då mekanisk återvinning av textil. Man kan helt enkelt inte få till samma grad och kvalitet som från jungfruliga fibrer. Men det är där Renewcells teknologi och vår patenterade process kommer in, där vi har ser en möjlighet att genom vår process göra textilavfall i form av bomull tillgängligt som råvara för produktion av nya textilfibrer av jungfrulig kvalitet. Vi gör alltså en dissolvingmassa gjord av bomullen i textilavfall. Och dissolvingmassa används idag producerad av trä, jungfruligt trä, för att producera viskosfiber och lyocellfiber som konsumeras miljoner ton varje år. Så på så sätt så sluter vi kedjan så att säga. Och den här processen är också möjlig att köra igen då på samma viskos som har kommit ut från den. Men det fanns och finns ett par liksom hinder i vägen mot en storskalig uppskalning av den här teknologin, och det handlar mycket om att förbättra konkurrenskraften och få en bättre ekonomi helt enkelt. Så det här projektet har fokuserat på fyra olika huvudsakliga bitar. Det är att vi vill förbättra ekonomin genom att kommersialisera rejekten från processen. Det uppstår både massa som produceras som är liksom i off-spec, off-specifikation från våra kunder, och det uppstår också rejekt i form av polyester och annat som inte vi återvinner utan behöver avskilja från processen. Vi har också tittat på att förbättra den interna vattenreningen för att recirkulera processvattnet i högre grad än vad vi gör idag. Det kommer mycket färgämnen i processvattnet som gör att det blir en lägre kvalitet på vår massaprodukt som behöver vara så vit som möjligt för att kunna direkt ersätta den existerande typen av dissolvingmassa som köps och säljs idag. Vi behöver också förbättra vår förmåga att ta in blandade material inåt. Vi säljer cellulosan då egentligen, men och vill ha så hög grad av cellulosa av det faktumet, men det är också svårare givetvis att separera fibrer om man har stor inblandning av polyester. Man får mer polyester ut i den här cellulosamassan, och det vill inte våra kunder ha. Så att genom att förbättra vår förmåga att separera
framförallt polyester från cellulosan, så ökar vi vår tolerans för att köpa in billigare material, mindre finmaskigt sorterat, så att säga. Och sen till slut också att paketera ett attraktivt värdeerbjudande kopplat till den här processen och se till så att modevarumärkena ser nyttan och ser attraktiviteten i att liksom arbeta, lägga lite kraft bakom och skala upp den här processen. Så ja, det var också så vi formerade våra arbetspaket i projektet. Så det första steget handlar om att kommersialisera den här reakten eller off-spec-massan som vi har i vår produktion. Och där gjorde vi ett antal olika prototyper tillsammans med potentiella kunder av liksom andra användningsområden för massa som inte nödvändigtvis var lämpad för att göra textilfiber av. Vi gjorde en galge som under värme och tryck skulle kunna ersätta plastgalgar, engångsgalgar i handen. Vi gjorde även en hel del tryckmaterial på vår massa då. Massa som inte hade tillräckligt hög reaktivitet för att göra viskos av. Och fick väldigt mycket positiv feedback kring båda de här delarna. Givetvis har en marknadsföringsmässig attraktion i att det är gjort av 100% återvunnen textil, men kvaliteten i sig är också väldigt vacker och resultatet blir fint. Faktum är att H&M använde tryckta hangtags på sån här massa i lanseringen av ett plagg i mars med vårt material i sig. I arbetspaket 2 så tittar vi på vår interna vattenrening. Vi har viss, både för AP2 och AP3 så har vi en hel del konfidentiell information, så jag kan inte säga så mycket, men vi har identifierat lovande och egentligen direkt tillämpbara tekniska lösningar för att öka vår förmåga att recirkulera vårt vatten och därmed minska konsumtionen av vatten och sänka kostnaderna vi har associerade med vattenkonsumtion i vår process. Och i arbetspaket 3 då se på möjligheter ytterligare möjligheter att separera ut polyesterfiber på ett effektivt sätt från vårt intag. Och där har vi identifierat framförallt en väldigt lovande teknik som vi vill skala upp i vår process, vår kommersiella process som vi har, som kommer göra det möjligt för oss att sänka vår tröskel från 98% bomull till 90% bomull i vårt intag. Harald, 2 minuter kvar. Ja, absolut. I AP4 då så gjorde vi dels en breddning av portföljen egentligen inom textilfibermarknaden. Vi producerade med hjälp av ett tyst forskningsinstitut en viskosfilamentfiber, vilket gör det då attraktivt för fler modevarumärken att arbeta med oss. Och vi producerar en business model canvas som vi har implementerat och faktiskt kunder som har fått gott mottagande, och vi har lyckats skapa kommersiella partnerskap utifrån det. Så ska vi gå vidare. Hoppar jag lite för mycket? Ja, jag var inne på det här. Vi har validerat vår affärsmodell i slutändan. Det finns en kommersiell attraktion i det vi gör, och vi har en ekonomiskt gångbar process som nu är på gång och skalas upp i hög grad. Så senaste året har det hänt väldigt mycket för Renewcell. Vi har både säkrat ett offtake-avtal som gör att vi har egentligen sålt 2/3 av kapaciteten i en framtida anläggning som vi kommer bygga i Sundsvall på SCA Ortviken. Där vi under 2021 och första halvan 2022 nu etablerar oss för att göra det här, gå från en skala på en maxproduktion kanske idag på 4 500 ton per år till 60 000 ton per år första halvan av 2022. Så att här har resultaten från Resource verkligen gjort det möjligt för oss att sluta de avtal och ta nästa steg till uppskalningen. Tack. Stort tack, Harald. Superspännande att höra. Och då ska vi lämna över ordet till Axel. Ja, tack så mycket. Nu ska jag bara säga så jag har kontroll här. Jag vill bara testa. Yes. Ja, hej.
Jag heter då Axel Elmqvist och är projektledare på Material Economics. Och för de av er som inte vet vad Material Economics är, så är vi en hållbarhetsfokuserad strategikonsultfirma som främst jobbar med företag, städer, andra organisationer med syfte att djupare förstå det kommersiella och de ekonomiska aspekterna av hållbarhetstransitionen och hjälpa dem att positionera sig bättre i hela den här transitionen. Och jag och mina kollegor har nu under det senaste året jobbat med en rapport som på engelska heter Preserving Value in EU Industrial Materials, eller ett värdebeständigt europeiskt materialsystem, som både Resource och den europeiska organisationen EIT Climate Kick har varit med och delfinansierat. Så vad var det vi gjorde egentligen i den här rapporten och varför gjorde vi det? Jo, men vi ser att generellt sett så har debatten kring materialåtervinning historiskt sett fokuserat mycket på volymbaserade tal, och det är det man ser på europeisk nivå också, snarare än de ekonomiska talen kring återvinning och materialåtervinning. Det här volymbaserade talen och perspektivet är ju såklart väldigt viktigt, men genom att man inte tittar på ekonomin så mycket så missar man verkligen att svara på vissa viktiga frågeställningar. Till exempel hur mycket kvalitetsförsämringar inträffar under användningen av olika material. Och vi skrev faktiskt en rapport om just detta och som tog detta perspektivet för det svenska materialsystemet för 2-3 år sedan, som fick ganska stort genomslag. Och vi ville därför göra något liknande på europeisk nivå för att verkligen förstå hur det ser ut liksom när man verkligen breddar till det stora, till EU helt enkelt, eller Europa. Och därför ställde vi oss då examensfrågan, om man vill kalla det det, som ja, men om 100 euro råmaterial går in i den europeiska ekonomin, hur många euro egentligen återstår efter en användningscykel? Vilka är det stora läckagen och vad beror det på? Och om vi då kom fram till vad vi kom fram till och sett genom detta arbete, tycker vi är väldigt intressant. Nämligen att ungefär 59% eller kring 87 miljarder euro går faktiskt förlorat varje år i Europa inom då stål, plast och aluminium. Det var de här tre materialen vi tittade på. Och på den här bilden här ser ni liksom den övergripande ekonomiska bilden av vad som händer. Så om man tittar på vänstersidan så ser vi att material med ett ursprungsvärde på ungefär 147 miljarder euro faller ur användning i Europa varje år. Det är liksom de hamnar in i insamlingssystemet eller om de korroderar eller vad som helst, liksom slutas använda helt enkelt. Från det här då, för allt det går ju inte till återvinning eller går till nya användning helt enkelt, utan man ser att det inträffar både då volymförluster, till exempel material som då felsorteras eller om det bränns upp, men även då också prisförluster. Och de kan då komma från olika anledningar, men till exempel försämrad kvalitet när det är jämfört med primärmaterial, eller till exempel legeringsförluster i stål eller aluminium. Och vad man kan se på den här bilden egentligen är att det stora tappet är volymförluster, men att även prisförlusterna är ändå viktiga. Eftersom, och vad som är väldigt viktigt att påpeka är att även om då volymförlusterna är större än prisförlusterna, så är det ju väldigt mycket prisförlusterna som driver volymförlusterna, därför att det är de som, givet att man har så låg pris på till exempel mycket lägre pris på stålskrot eller kanske lite för lågt pris på stålskrot, så blir det mindre ekonomiskt att försöka samla in ännu mer. Och just stål
är väl kanske det systemet som funkar bäst. Men det här är verkligen sant inom plast, och det är därför man ser också att plast har så extremt stora värdeförluster och volymförluster. Så när man ser på detta ur ett liksom ekonomiskt perspektiv då, så ser vi att även de här materialen som idag sägs generellt sett vara ganska cirkulära, framförallt om man pratar om stål och aluminium, så finns det fortfarande utmaningar och förbättringspotential. Och sen så, som jag nämnde lite kort, så är det dock väldigt viktigt att påpeka att bilden ser väldigt annorlunda ut för de olika materialen. Vad ni kan se här bara är en liten liksom snapshot-bild där man ser hur mycket värde som är kvar i stål och plast och aluminium och jämfört med vad som förloras. Och vad ni kan se här är då att stål är det mest välfungerande materialflödet med över 60% av värdet bevarat. Och här räknar vi också med då omarbetningskostnaderna som finns. För vi ser inte det riktigt som en förlust som det går in i ett försäljningspris. Liksom. Och aluminium är strax därefter med ungefär över 50% av värde bevarat. För plast dock, så ser vi att bara ungefär 11% av värdet är bevarat. Största förlusten här kommer från att det finns väldigt stora insamlingsförluster och även rätt så höga förluster i återvinningsprocesserna. Detta är ju såklart väldigt stora siffror, och det är väldigt viktigt att tänka igenom hur vi ska adressera det här. Jag vill också bara säga att det kommer ju aldrig gå att på ett ekonomiskt gångbart sätt få bort alla förlusterna, givet att vi bokstavligt talat producerar miljarder små bitar av materialen varje år och skickar ut det i ekonomin. Men på en hög nivå ser vi ändå tre väldigt stora möjligheter från detta arbete. Och för det första så borde man se det här som en stor affärsmöjlighet. Att återta delar av dessa värdeförlusterna kan ju absolut vara en ekonomisk möjlighet för europeisk industri. Och vi ser ju flera bolag som jobbar med att öka cirkulariteten eller med avancerad sensorteknik för att förbättra sortering och så. Det handlar ju lite om att kunna få liksom ta en del av de här värdeförlusterna som vi ser. Och för det andra så kan man ju verkligen genom att adressera dessa förlusterna minska klimatpåverkan av dessa material, eftersom deras återvinningsprocesser kräver mycket mindre energi generellt sett än primärproduktion. Så till exempel om man tittar på aluminium så tar det ju bara ungefär 5% av energin vid sekundärproduktion jämfört med primärproduktion. Och det kommer ju då verkligen hjälpa EU möta sina klimatmål, och det är något vi har sett att en cirkulär ekonomi är ju en väldigt stor bidragande faktor till att nå, till att minska utsläpp av växthusgaser. Sen sist men inte minst så kan detta också bidra till en starkare europeisk industri och mer resilient industri. För genom att öka då användningen av cirkulära material så minskar europeisk industrin sitt beroende av då importer, och då möjliggör en mer liksom strategic autonomy, som är något som pratas väldigt mycket om på europeisk nivå idag. Detta har också möjligheten att skapa många långsiktiga gröna jobb, som är ju extra viktigt just nu och verkligen i andan med det här med The Green Deal och Build Back Better, som många pratar om på europeisk nivå. Och rapporten, vi har inte släppt rapporten ännu. Den kommer lanseras med all sannolikhet nästa vecka. Men om ni har några frågor eller vill diskutera någonting mer detalj, så är det bara att nå ut till mig på mitt e-mail här eller om vi under frågestunden. Ja, och vill bara tacka Resource också och även Climate Kick då för att ha stöttat oss idag. Det har varit superhjälpsamt, verkligen. Men ja, tack så mycket. Tack Axel. Bra avrundning. Då ska vi se, då har vi lite frågestund nu som jag tänkte vi skulle dra igång. Och vi har fått vissa frågor som har kommit in via chatten som vi faktiskt har fått svar på en gång. Men vi har två stycken som har kommit till dig, Axel, som vi kan börja med.
Och det ena är från Camilla som undrar om det inte vore intressant att göra en motsvarande värdemätning för textil. Absolut. Det är definitivt någonting man skulle vilja göra. Jag tror vi började med de här. Eller jag tror liksom textil är jätteviktig industri, väldigt viktig område att titta mer på. Även till exempel om man tittar i batterimaterial, alltså kobolt och sådana grejer. Så jag tror om man vill vidga det här ännu mer så skulle nog textil stå först. En av de material som står först på tur. Jag håller med. Det tror jag definitivt. Sen har vi en annan fråga också vad gäller plastvolymerna. Det är Lia som undrar att hon tycker att de ser förlusterna där på volymerna ser små ut. Hon menar på att det finns andra siffror som visar på drygt 90% av EUs plast inte återvinns. Ja, och det där blir det väl lite svårt bara hur man visar hur man ser i liksom volymtal versus när man tittar på eurotal. För det vi ser absolut också det att i EU, alltså på volymmässigt så förloras ju ungefär 90% av alla volymerna. Eller material återfinns inte. Och det faller för det mesta då in i den första stapeln som vi hade. Men en del en del av det värdet kommer tillbaka genom energiåtervinning, men det är en väldigt liten del. Men så vi ser ju totala tappet och det är ju liksom en 90-procentig värdeförlust totalt liksom. Det är egentligen det. Och det största är ju då såklart volymförlusterna. Yes, och oavsett så kan man ju se att det ni visar på här är ju verkligen potentialen i att material återvinna. Vi får också upp en, och den här är både kanske till både Axel och Martin eller Linus, just det här med att det finns väldigt mycket wastewood från både rivnings- och byggmaterial. Och finns det sätt att bevara värdet på det virket? Är det någon, eller det kanske är någon fler av er presentatörer som vill uttala er? Jag kan ju bara säga att jag har ju inte tittat så himla mycket på just wood, men alltså biomassa, absolut, det är ju en annan materialström liksom, som man borde kunna använda på något sätt, beroende exakt på vad. Alltså det finns ju, man kan ju använda det i någon slags energiåtervinning, man kan använda det säkert i nya processer liksom och så, men jag har inte så djup, så jag vet inte om någon annan kanske kan det bättre än mig. Jag kanske kan säga något om jag hörs. Du hörs, Linus. Kör på. Jag brukar problem med det. Jag jobbar ju inte direkt. Jag kommer ju själv från betong. Men vi delar faktiskt hus på RISE med träteknik. Och jag har pratat med några därifrån. Och vi har tittat lite grann på detta. Men generellt, om jag har förstått det hela, så är väl bilden att eftersom det finns en del problem med, möjliga problem med trä, med mögel och annat. Och vi ändå delvis använder skogen som källa till energi, så har förstått att många inte ser kanske så stor vits i att materialåtervinna eller materialåteranvända då trä, utan att det är bättre att det går till energiåtervinning. För annars så kanske vi hamnar i ett läge där vi materialåtervinner trä och sen får vi ta ut ny trävara då för att täcka energibehov, i alla fall som det ser ut idag. Intressant, det där kanske vi skulle ha en ny rapport om. Ja, vi hade ett EU-projekt där vi tittade just på återvinning av olika materialströmmar. Vi jobbade framförallt med betong, men vi hade partners i Tyskland som tittade på trä. Och de tog faktiskt ut trävirke, sågade bort sämre delar, så att säga, kvisthål och annat och skador. Och gjorde nya limträbalkar utav det och byggde paneler. Sen om det som sagt är gångbart och rätt väg att gå när vi nu har alternativet energiåtervinning, det är väl lite mer uppfört. Ja, men vi fick precis ett inspel från Anja Enell från SGI om att de har ju faktiskt också ett resource-sponsrat projekt om biokol som behandlingsmetod för förorenade jordmassor, där de då har studerat om wastewood kan användas i produktion
av biokol och det fungerade bra. Så jag var ju, tack för det Anja, det var jätteintressant. Ville du lägga till någonting Inge? Ja, nej, men det finns ju en del, det är ju en del just wastewood eller returträ, man ska betrakta det, som går till spånskiva eller MDF-tillverkning idag. Framförallt är det väl Polen och Baltikum tror jag som har, men även IKEA etablerar väl en fabrik utanför Hultsfred för att ta emot returträ, men det kommer väl vara ganska höga krav på det för att producera återvunnet material åt sina möbler. Mm. Så att det händer lite där också, men som sagt, det finns väl vissa begränsningar också. Mm. Och det leder mig in på en tanke kring just logistiken när vi pratar material och återanvändning och återvinning. Och du var lite inne på det i ert projekt, Martin, om att just logistiken, att det är viktigt att material säkras lokalt och regionalt. Och en fråga till dig då, Martin, eller Linus som du svarar, är liksom, får man ihop tillräckliga volymer för att få till storskalig materialåtervinning eller materialåteranvändning när man bara tittar liksom i det lokala? Förstår ni min fråga? Ja, absolut. Ja, generellt är det väldigt svårt att besvara den frågan. Men om man vänder på det kan vi säga att det är i alla fall en förutsättning. Lars var ju också lite inne på det, att till exempel att man förlänger lagringstiden inför återvinning så att man inte är tvungen att deponera. Som idag får, det skulle ju ge möjligheterna i alla fall. Om man tänker på hur ni tänkte en svensk ord, streamlinar till exempel då bygg- och anläggningsprocesserna är, så är ju materialförsörjningen jätteviktigt. Och en förutsättning skulle jag säga. Hur stor sen potentialen är, det är också lite beroende på, jag tror, i vilken del av avfallstappen man befinner sig. Och kanske också om man då kan se till att materialen inte alls behöver hamna i den avfallstappen för att de kan bli produkterna direkt. Och då har vi ju samma egentligen logistikförutsättningar. Men jag skulle säga att det är definitivt en förutsättning för att det ska fungera. Eftersom det finns så stor potential att optimera, om vi säger minimera miljöpåverkan också genom att reducera transporterna, och inte minst de material som vi tittade på, askor och betong, och det gäller ju många andra material. Lars var inne på massor. De är ju väldigt tunga, så varje 500 meter som vi inte behöver transportera dem är ju en ren miljövinst. Yes. Ja. Och då tyckte det ändå var en bra övergång, för jag tänkte ställa en fråga till Lars också. Aktörerna som har varit med i projektet och som ni har mött, vad säger de själva? Kan de jobba vidare med det ni har tagit fram kopplat till liksom återvinning av jordmassor? Eller krävs det att det införs en deponiskatt innan man liksom kan gå vidare med det här? Jag tror att de är beredda att det finns vissa möjligheter för dem att jobba, men det är klart att förutsättningarna är ju, de yttre förutsättningarna är ju väldigt viktiga för att det finns ekonomiska incitament för att göra det här. Det handlar både om ekonomiska incitament, tror jag, men också en insikt om att det faktiskt är möjligt att göra den här återvinningen, att det finns verktyg som gör att man kan säkerställa att den här återanvändningen eller återvinningen inte blir farlig på något sätt miljömässigt och hälsomässigt. Det är många bitar som ska på plats, och det finns ett stort intresse för att jobba med de här frågorna, men det behövs så att säga både verktyg och en förändring i själva processen för att möjliggöra det här. Mm. Och inte minst är ju då styrmedel jätteviktigt naturligtvis. Och känner du att ni har ni fått tillräckligt bra spridning på det här för att det ska kunna liksom ta steget vidare? Eller vad behöver ni hjälp för att liksom ta det vidare? Ja, jag tror att det skulle kunna spridas mycket mer, ärligt talat, och diskuteras mer. Och det, jag tror det måste upp på en nivå där man involverar liksom
tillsynsmyndigheter, naturvårdsverk och så vidare i de här diskussionerna. Det tror jag. Ja, bra. Tack, då får vi se till att få det att hända. Ja, eller hur? Ja. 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 Då tänkte jag ställa en fråga till Gunnar. Det är jättespännande att höra om eran både process och produkt som ni kommer ut med i slutändan. Och det ni visade på är ju minskad klimatpåverkan. Men jag undrade själva, hur ser affären ut? Är det bättre ekonomiskt också? Ja, vad ska man säga om den produkt som vi kan ta fram. Vi siktar ju på att kunna konkurrera med handelsgödsel, den slutgiltiga produkt som vi kan sälja. Men det är två delar i ekonomin på detta. Det första är ju där växtnäringen finns i restflöden, så är det ju så att de som hanterar dem har kostnader för att hantera dem. Så den första delen i vår affärsmodell är ju att sälja teknologin, anläggningarna för att hantera de här restflödena. Och säljer vi då en sån här EKN-anläggning så kommer det ut ammoniumsulfat. Och med den prioriterade affärsmodell vi har så köper vi tillbaka det från kunden som driftar vår anläggning och använder det då som råvara för att göra en kretsloppsgödselprodukt. Nu hör jag inte dig. Jag såg det. Men vad intressant. Det är ju ett helt upplägg. Så ni köper tillbaka produkten från dem, från processerna ni säljer. Ja. Jättespännande, verkligen. Och det som du säger, för det var ju en fråga om hur er produkt skiljer sig från Revac, men det svarade ju du tydligt på i processen. Så man hoppas ju verkligen att den här ska kunna bli kommersiell. Hur långt har ni kommit i den fasen? Kan man köpa den här produkten någonstans? Nej, vi har för små volymer än så länge. Utan det är ju det som är, även om det finns ett intresse på olika marknader, både på lantbrukssidan och på konsumtionsprodukter, till exempel för trädgårdsbruk, så har vi ännu inte volymer tillräckligt för att kunna etablera oss på marknaden här. Det gäller ju att få igång ett antal anläggningar för att producera mängden innan det överhuvudtaget går att göra själva gödselprodukten, så är det ju. Som planen ser ut nu och med den bedömning vi har så kommer vi att vara ut med produkt på marknad till våren 2022. Gödselprodukter säljs ju det mesta under vår sommar kan man säga. Så det vi siktar på är att till våren 2022, då är det faktiskt en konsumentprodukt som vi prioriterar där. För att det är ett väldigt intressant marknadssegment, både vad gäller intäktsnivåer och vad det gäller varumärkesplacering. Ja, jättespännande. Lycka till med det. Jag ser fram emot att få en återrapportering på det sen. Absolut. Ja, då tänkte jag, Harald, är du kvar med oss så har vi en fråga till dig också. Jag tyckte det var jätteintressant att höra om det här att kommersialisera rejekten och hur något som börjar som en affärsmodell där man ska då jobba med textilåtervinning faktiskt också titta på vad kan man använda det som blir rejekt och kommersialisera det. Hur har det gått med det? Blir det tillräckliga volymer så att ni kan bygga upp en affär kring det också? Eller blir det mer att mata in i någon annans flöde? Eller hur ser ni framåt? Harald kanske inte är kvar. I sådana fall är du mutad. Nej, men det kan vara så. Harald kanske har försvunnit. Då får vi svar på den via mail istället. Det är ingen fara. Då ska vi se om vi har Helena kvar. Så har vi en fråga till Helena också innan vi ska ta paus. Och det var om frågeträdet som var väldigt bra och tydligt. För det är väldigt många som är osäkra på vad som är bra val när det kommer till plast. Och jag bara undrar lite så här, har det testats och har det här frågeträdet fått spridning så att fler företag kan börja använda den? Nej, men vi har provat det på ett antal produkter och nu ska vi se om jag kommer ihåg det här. Plastförkläden har vi provat det på och sen så tror jag att vi har provat det på plastfickor, skoskydd, några...
typer av munstycken som man använder inom vården, bara för att testa att det funkar i alla fall. Stora problemet är att få fram information om vad de här produkterna faktiskt är tillverkade av. Man kan tycka att det är jättekonstigt, men det är inte alltid så lätt. Det kommer spridas i samband med att rapporten publiceras på Resource-hemsidan. Mm. Ja, men jättebra. Tack så mycket och tack för att ni ställde upp och svarade på frågor. Nu är det dags för en liten bensträckare igen. Så vi tar 10 minuters paus. Samlas här igen 10.55. Och då ska vi gå in i nästa del av resursdagen och höra lite mer från delegationen för cirkulär ekonomi och ha lite gruppdiskussioner. Och det ser jag verkligen fram emot. Så vi ses igen klockan 10:55. Okej, då är klockan 10:55 och vi drar igång igen. Jag hoppas ni har hunnit röra på er och fått lite blodcirkulation i benen. Frågor som dyker upp som ni inte fick med i frågestunden till presentatörerna, så vill jag bara påminna om att ni har mejladressen till presentatörerna i chatten, så mejla gärna frågor till dem eller till oss såklart. Men nu har det blivit dags att lyssna till Ylva Norén från Tillväxtverket som också är kanslichef för Delegationen för cirkulär ekonomi. Så ska hon få berätta mer om deras arbete och status. Varsågod Ylva, jag lämnar över ordet till dig och så får du gärna slå på både kamera och mic. Ja, ska vi se. Tack så mycket. Hej allihopa, jag hoppas att ni hör mig. Vi ska se om jag kan få upp delad skärm också. Jag kan inte se min PP ännu. Ja, där kommer den. Ja, jag heter Ylva Norén och jag är kanslichef till Delegationen för cirkulär ekonomi. Vi är 4 stycken på kansliet. Det är jag, 2 handläggare och en informatör. Så ska vi se. Jag får fram nästa bild. Ja, här ser ni vår fina delegation. Det är ju Åsa Domeij som ordförande, Annika Helger Lundström, vice ordförande. Och så sent som i somras kompletterades delegationen med framförallt representanter för industrin. Jag skulle tro att ni känner, om inte alla så de flesta i alla fall, som sitter i delegationen. Tyvärr ser jag nu att det blir väldigt märklig upplösning, i alla fall på min skärm. Men jag tänkte berätta om bakgrunden till delegationen. Den kom ju ett förslag från Ola Altero i hans utredning från värdekedja till värdecykel 2017. Och 2018 gavs ett regeringsuppdrag från Miljödepartementet i samverkan med Näringsdepartementet. Vi har verksamhet sedan årsskiftet 2018-2019 och vi kommer hålla på fram till valet. Sedan vet man inte vad som händer naturligtvis. Vi har en obligatorisk avrapportering från delegationen in till regeringskansliet varje år. Men det står delegationen fritt att komma med inspel precis när den vill. Och ni kanske känner till att delegationen vid det här laget har skickat in dels omfattande inspel till regeringens strategi som kom i somras och ganska nyligen också omfattande förslag till den handlingsplan som man nu jobbar med i regeringskansliet. Sen har jag tagit upp en del av de styrdokument vi naturligtvis tittar på och förhåller oss till. Samtidigt är det så att delegationen är ju ett fristående organ som ansvarar för sina egna beslut. Och är per definition ett rådgivande organ till regeringen. Ja, nu byter den bild av sig själv. Om vi tittar på delegationens mål så kan man ju lite grann se dem från övergripande ner till mer detaljerade. Och för det första ska ju delegationen vara en samordnande kraft för Sveriges omställning från den linjär till en cirkulär ekonomi.
Och arbetet ska bidra till att skapa ett innovativt och konkurrenskraftigt näringsliv. Och det gäller ju både nationellt och regionalt, men även på exportmarknaderna. Och där ser vi kanske en av anledningarna till att vi finns på Tillväxtverket, som är vår värdmyndighet, men vi är alltså inte en del av Tillväxtverket. Och det är just för att delegationen ska kunna dra nytta av Tillväxtverkets kunskap inom miljödriven näringslivsutveckling. Sen bidrar ju Sveriges omställning till ett antal andra mål. Vi har ju de nationella miljömålen, vi har uppfyllandet av Agenda 2030 till exempel. Det är de tre stora övergripande målen. Om man sen tittar lite på mer i detalj vad delegationen ska arbeta med, så är det ju just att föreslå kostnadseffektiva styrmedel till regeringen. Och ytterligare detaljerade arbetsuppgifter. Jag tycker det är väldigt intressant det här med att delegationen är en nod för alla relevanta aktörer och ska stimulera samarbete och skapa synergier. Och vi har ju nu en kommunikatör på heltid som arbetar mycket med att bygga upp vår hemsida och lyfta goda exempel, skapa samarbetsytor. Och där är vi bara i början av vårt arbete. Så det är en väldigt viktig del i delegationens uppdrag också. Och sen som jag sa, det här med att identifiera hinder, motverkande styrmedel och föreslå styrmedel till regeringen. Jag brukar säga att delegationen har mandat att vara obekväm, och det är just det den har. Den ska pinpointa det som inte fungerar, peka på det som inte fungerar. Delegationen ska ju också utgöra ett kunskapscentrum och svara för omvärldsbevakning. Och i uppdraget ligger även att skapa en referensgrupp. Och det gjorde vi ju under 2019. Och medan det ännu gick att ha fysiska möten, så hade vi två stora träffar i Stockholm med våra experter som sitter i referensgruppen. De är ungefär 55 i dagsläget. Och de bidrog ju med kunskap och förslag när det gällde att identifiera de här fokusområdena som delegationen bestämde sig för inleda sitt arbete med, men inte begränsa sig till, utan detta är så att säga de inledande fokusområdena. Och det är ju plast, offentlig upphandling och design för cirkularitet. Och när jag har lyssnat tidigare under den här intressanta dagen, så tycker jag att de ligger väldigt väl i tiden. Ur de här mötena med referensgruppen så har det kommit en flora av expertgrupper. Och de har uppstått spontant, kan man säga. Det är människor som har brunnit för en specifik frågeställning eller ett speciellt problem, och som har knutit en liten grupp av experter runt sig för att gå på djupet med de här frågeställningarna. Och kansliet bidrar med viss processstöttning och en yta på Teams att kommunicera på. Och framför allt så kommer vi ju nu att få en återrapportering av expertgruppernas arbete på vår konferens den 3-4 december. Och där ser ni alla expertgrupperna. Och flertalet av dem kommer ju vara med på den här diskussionen senare idag tillsammans med sina ordföranden. Det blir väldigt spännande att se vad ni kommer med för inspel till expertgrupperna och vad de sedan tar vidare till delegationen. Jag ska säga också att när vi har fått den här redovisningen från expertgrupperna, så kommer ju delegationen att göra en sållning. Alla förslag kanske inte är mogna eller relevanta att i det här skedet ta in till rapporten nästa år. Men vi ser också att expertgrupperna med största sannolikhet, vågar jag nog säga, kommer att fortsätta i någon form. Och de kan också bli fler. Detta är ju en del av vad delegationen arbetar med. Sen har vi också samverkan. Ylva, ja. Ylva, jag vill bara säga att det är 2 minuter kvar. Ja. Vi samverkar med myndigheter, och där ser vi att intresset bara växer, och vi har vid ett par tillfällen också skapat
arena för att olika myndigheter ska kunna berätta för varandra vad de gör inom cirkulär ekonomi, och det har varit väldigt uppskattat. Och det gäller faktiskt också de strategiska innovationsprogrammen där vi uppskattar samarbetet med dem väldigt mycket. Alla är välkomna att höra av sig med idéer, inspel. Jag ska skicka ut adressen till vår hemsida i chatten sedan. Och där hittar ni alla kontaktuppgifter. Så att vi är verkligen måna om att få in så mycket som möjligt. Få med alla så mycket som möjligt. Och välkomna att ta kontakt. Tack. Tack Ylva. Jättebra att få höra mer. Och det är också här vi nu är så tacksamma att ni kunde vara med och ha representanter på plats. För det är precis som ni hörde Ylva sa, så delegationen lämnar förslag till både strategi och handlingsplan. Och expertgrupperna ska nu avrapportera 31 december. Så att här har vi ju nu verkligen en chans att komma med inspel. Eller hur? Precis, de ska komma med sina skriftliga rapporter nu runt årsskiftet. Några har fått lite förlängt. Men framförallt har man möjlighet att lyssna på allas rapporteringar, muntliga rapporteringar vid konferensen 3-4 december. Så välkomna också att gå in och anmäla er till den. Den är helt virtuell också. Jättebra, tack så mycket. Tack. Och då har det blivit dags för vår diskussionsstund. Och då är ju tanken så att ni har ju fått välja 5 olika teman där man då i den gruppen kommer diskutera kring frågor och sen i 25 minuter och sen så återsamlas vi här igen för en kort summering vad man har diskuterat kring. Okej, då tror jag att vi kör igång. Stort tack alla för att ni var med i diskussionerna. Jag höll tillsammans med Peter Stigson i diskussionerna kring spårbarhet. Vi hade väldigt intressanta diskussioner. Jag hoppas det var samma i de andra rummen. Så tanken är nu att vi som var samtalsledare ska väldigt kort summera vad vi pratat om. 2 minuter får vi på oss. Och för att ge er andra samtalsledare lite tid så tänkte jag att jag börjar. Och det vi pratade om som först kom upp var Cecilia från NSR som sa det att som hade börjat titta på just spårbarhet av farligt avfall och den detaljeringsnivå som det ligger på nu är så otroligt svår. Och då kom vi just in i diskussionen, vart ska man lägga spårbarhetskraven på när man väl gör en lagstiftning. Och tipset, det här blir väldigt kortfattat, men tipset till delegationen var att kanske börja på en övergripande nivå för att sen gå ner på en detaljnivå. Och där lyfte även Peter upp exemplet på att när man införde energikartläggning, att man faktiskt gav hjälp till företag för att göra de här. Och att man valde ut vissa branscher först och kanske tittade på vissa resurser. Och det är kanske något liknande man skulle göra inom just spårbarhetsfrågan. Sen pratade vi en hel del om byggprojekt och Nadine pratade om att hur liksom vi ska kunna öka återbruket till storskaliga byggprojekt så är spårbarhet otroligt viktigt. Men här är då också att för att få till det så handlar det om att lyckas liksom synka det hela med vart finns materialen. Man måste göra en inventering. Och vad är det för material som finns i de gamla liksom rivningsobjekten och synka det med nybyggnationer. Och här kan man då ta hjälp av AI. Och då kom vi in i en diskussion om att AI och digitalisering är otroligt viktigt. Men det är inte silver bullet. Det är inte blockchain som kommer att lösa spårbarheten. Utan det handlar lika mycket om inte mer om att inkludera värdet. Lite det som Material Economics pratade om tidigare, att inte bara prata volym när vi pratar om återvunnet material, utan även värdet. Och sen så hade vi Jessica från Avfall Sverige som berättade om att de tittar på digitalisering av avfallsanläggningar och gav oss ett gott exempel att titta vidare på. I Norge har man kommit väldigt långt. Waste IQ tror jag det hette. Så jag avrundar där, för nu har jag gått över min tid. Men vi fick jättemycket bra inspel och vi ska se till att det kommer vidare till delegationen och kommer ut i resource-kanaler. Då lämnar jag över till Anna Asp
eller Aspgren, förlåt, som har hållit i designgruppen. Och så får du slå på ljudet, Anna. Så, jag hade glömt att jag stängt av det. Vi pratade med design om design och det var jag och Anneli Selvefors. Och Anneli presenterade lite gärna först vad expertgruppen, hur de har resonerat och vad de har gjort så här långt. Och hon presenterade väldigt snabbt det övergripande ramverk som man har tagit fram med 10 stycken olika designstrategier som verkar jättespännande. Anna. Vi fick höra att det var intressanta designstrategier och sen försvann du. Ja, just det. Jag råkade komma åt någonting här. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Väldigt intressant ramverk med 10 stycken olika designstrategier som kommer vara jättespännande att titta närmare på. Vi pratade sen om att många företag faktiskt är nyfikna att titta vidare på att designa för återvinning kanske i första hand. Det skulle vara roligt om vi fick dem att lyfta sig lite grann högre upp i kedjan och prata om design för återanvändning också. Och där kommer vi, eller återtillverkning, och där hade vi en längre diskussion kring att det är svårt för företagen idag, för man har inte kommit så långt. Men det krävs rätt mycket stora ändringar i systemen, och organisationerna är liksom inte anpassade för att återtillverka. De är anpassade för att tillverka, producera och sälja de produkter de har idag. Och det är idag väldigt mycket billigare att köpa en ny produkt många gånger än att reparera en gammal. Vi pratade också om möjligheten att göra hushållsnära insamling för återanvändning istället för bara återvinning. Det fanns ett spännande exempel från Göteborgs kommun som samlade in stearinljus till ett företag som vill ha stearin och göra nya ljus. Största utmaningen avslutade Anneli med, och det är för delegationen och expertgruppen att komma med konkreta förslag. Vad är det som ska kunna göras? Tack Anna, och föredömligt var det att du höll dig till tiden också. Då lämnar vi över till Peter Skaglind som var samtalsledare för bygggruppen. Yes, Peter Skaglind här. Vi hade Carl Side här som expert från delegationen och som också har företaget Massbalans. Vi var cirka 14 deltagare i vår grupp och jag tyckte vi hade en stor, nu uttalas inte alla såklart, men var inte tid till det. Men vi hade en stor enighet kring de förslagen som Carl och delegationen kommer fram med, som de kommer framföra. Men det som slog en, kanske man kan säga om man vill locka till sig lite grann, det är att Sverige har ju väldigt mycket att göra inom det här området. Carl sa att i Sverige återvinner vi kanske 2% av bygg- och anläggningsmaterial jämfört med exempel Tyskland, Frankrike och Finland som kanske har 10 gånger mer, alltså uppåt 20%. Så det är en stor skillnad här vad Sverige gör och vad många andra länder gör. Men det som saknas här som vi förstår, det är den här politiska styrningen så att säga. Vi måste få fram en vilja helt enkelt hos politiker att kunna göra någonting om det här området. Det verkar vara den som är det första så att säga. Vi pratar också lite grann om det här med skatter och liknande, men det är kanske också bra att sätta skatter på jungfrulet, men det är inte det som är det viktigaste just nu, utan det viktigaste är den här politiska styrningen att skapa den, få igång den först så att säga. Och delegationen och Carl, de har tagit fram 5 stycken förordningar som de har som förslag här som de kommer arbeta och presentera, och det är det de kommer tro på att det kommer hjälpa en hel del inom det här området för att få det cirkulärt. Och rapporter och sånt, det finns tillgängligt, så det kan man också ta del av. Yes. Jättebra. Tack Peter. Du håller också tiden. Jag är imponerad. Det var jag som har dragit över hittills. Ja, då ska vi se. Gunnar Fredriksson som har hållit i upphandlingsgruppen. Har du lust att berätta vad ni... Ja, gärna. Vi follow money kör vi i upphandlingsgruppen. Och det är tanken att en cirkulär produkt måste ju vara någon som vill köpa den också, som ska vara i upphandling. Och jag pratade lite med Karin Pedy från SKR där som var med i vår grupp, och hon är med i expertgruppen för delegationen. Och hon menar att det är mycket på gång och att det här nu cirkulärt börjar dyka upp i policyn för upphandlingar, och att man inser på kommuner och regioner så att man måste lära sig det här och vad det handlar om. Att de i delegationen har 2 förslag om återvinningscertifikat för plast och en
plattform för cirkulär upphandling där man också ville titta lite på vad man hade gjort i Norge om leverantörsprogram. Sen så var det här vad Resource kan göra. Så hade vi lite ett exempel också på det här med cirkulär upphandling i praktiken i ett projekt som snart kommer att redovisas också. Eller förutom det som Helena Norin berättade om, som, om upphandling av plast som också kommer att levereras sen. Och det är ju en intressant diskussion om vad vi kan, vad Resource kan bidra med här. Och där kom det också nu en liten förhands, att det kommer mer från Resource fick vi veta också i nästa år. Om att utveckla projekt om cirkulär upphandling och kanske en utlysning också på det här området. Sen kom det upp då det här att om vi ska vara innovativ, det är lättare att säga än att göra. Och att de här små, som det ofta är, liksom små företag med idéer, hur ska de komma in i upphandlingen? Och det hade vi med en liten kort diskussion om det behovet och man hade lite idéer hur man skulle göra. Och att det kanske delvis var det som det här resursprojektet också skulle handla om. Sen så kom ju upp det allra viktigaste här då, att det behövs mer resurser om man ska göra det här på ett bra sätt. Och det är väl utmaningen för varje upphandlare. 203 där. Mm. Snyggt, bra jobbat. Tack Gunnar. Och då är det dags för Johan Felix från Plastgruppen att avrunda. Yes, tackar. Det här höll jag ihop tillsammans med Åsa Stenmark från delegationens expertgrupp inom just hållbar plastanvändning. Och de synpunkter som kom fram på vilken forskning och innovation eller vilken kunskap och lösningar som behövs inom det här området. Det var några olika punkter som kom upp. Dels det här med att det behövs mer data kring plastanvändning. Det finns stora brister i bilden av hur flödena ser ut idag. Hanna von Ax Foundation berättar att de håller på att utveckla ett digitalt verktyg för att mäta användning av plast i företag. Men utmaningen är att få tag i data igen och standardisering kring hur vi definierar datan. Sen är det ju också så att plast som alla andra materialflöden är ett globalt flöde och det hanteras globalt. Och hur så att säga, kan man även ta den cirkulära frågan över nationsgränserna, vad är det som behövs här? Det är en fråga som lyftes upp. När det gäller att göra miljöpåverkansbedömningar så handlar det mycket om att hur allokerar vi så att säga miljöpåverkan av olika steg, till exempel materialåtervinning versus energiutvinning, och så att vi får rätt incitament för materialåtervinning. Så här finns det frågeställningar. Och just det här att få mer kunskap kring hur får vi återvända plastråvara bli mer attraktiva, är det som gör att det jungfruliga materialet är förhållandevis billigt om vi jämför med återvända råvara och så vidare. Det pratades också, just när vi ändå är inne på det här med policyer och så vidare, det här med ändrad inställning till återvändet material, att vi har för låga krav idag kanske på återvinningen. Vad som ska räknas som återvunnet. Att vi måste bli bättre på att formulera villkor som går att lagstifta om här. Och sen, det var väl lite av diskussionerna. Och sen när det gällde vad Resource skulle kunna göra mer av här. Dels är det ju att omsätta resultaten i nytta ut i samhället. Alltså få till verkstad här. Men sprida kunskap och kompetens inom området. Att vi når ut till fler aktörer. För det finns väldigt, väldigt mycket användbar kunskap i som genereras. Den behöver förädlas till exempel genom syntes mellan olika projekt som vi har i Resource. Åh, vad bra. Tack Johan. Och där fick vi också väldigt fin återkoppling till vad Resource kan göra och bidra. Så tack för det. Och jag tyckte också det var intressant som du lyfte upp att du sa det, att vad är återvunnet material? Och det är väl lite det som Simon liksom lyfter på i chatten också. Att vi skulle behöva SNI-koder för återanvändning eller återanvänt material. För att vi överhuvudtaget ska kunna få fram statistik på det här. Och hon efterfrågar faktiskt om det är någon som har koll på vad status är där. Så att har man det så får man jättegärna svara i chatten. Jag har det inte. Med det sagt, stort tack för alla era inspel och för intressanta diskussioner. Otroligt värdefullt, och jag hoppas att ni från delegationen har fått mer värdefulla insikter att ta med er till er
rapport, kommande rapport som ska in till regeringen. Och jag gillade det Ylva sa. Hon sa att vi i delegationen har faktiskt mandat att vara obekväma. Och så det hoppas jag att ni tar vara på och vågar vara. För det kan behövas lite obekväma krav för att få politiska åtgärder som kan stötta riktningen åt rätt håll. Med det sagt så lämnar vi den här delen. Och så skulle jag vilja lämna över ordet till Johan igen som ska berätta mer om nästa års utlysning från Resource. Och utlysningarna är ju vårt absolut största och viktigaste verktyg för att kunna stötta just omställning mot mer material, hållbart materialnyttjande. Så jag lämnar över till dig Johan. Tack så mycket. Som vanligt så inser jag att jag står mellan er och lunchen, men nu när man ses digitalt så kan man ju försvinna utan att det märks. Jämfört med de här. Ska vi se. Syns det här nu? Ja. Vad bra. Det är bra. Okej. Som ett innovationsprogram så som Elin nämnde så är utlysningar vårt viktigaste instrument. Det är det där vi kanaliserar den stora delen av våra pengar för att omsätta dem i nya lösningar. Alltså nya lösningar för att möjliggöra ett materialnyttjande inom planetens gränser. Och det här är ju en kommande utlysning. Det här är ingen öppen utlysning. Och jag har valt att skriva det här på engelska om det skulle vara så att det skulle underlätta för någon av åhörarna. Men jag har valt att kalla den för lösningar för cirkulära affärer på svenska. Som ni ser längst ner här, jag får reservera mig för eventuella ändringar i utlysningsutformning innan vi har kommit så långt som till öppning. Och öppning beräknar vi kommer ske någon gång tidigt 2021, sannolikt i januari. Men som sagt, vad är exakta detaljer kommer att komma framöver. Det här är en liten blänkare som jag tänkte för att väcka lite intressen. Den utmaning som den här utlysningen adresserar handlar ju om att den här omställningen till cirkulära affärer är ganska långsam. Eller alldeles för långsam. Vi hörde att Norge är cirkulärt till 2,4% och i snittet i världen var väl 8,6% tror jag. Så att, det går lite för långsamt. Just det här när det gäller cirkulära affärer är ju faktiskt någonting som kan driva utvecklingen. För det finns ett behov, det finns efterfrågan på cirkulära produkter och tjänster. Jag hörde Gunnar nämna cirkulär upphandling, där ett område till exempel som det här faktiskt finns efterfrågan. Men det vi också ser är att det är jäkligt svårt att konkurrera med etablerade linjära affärserbjudanden. De vi är vana vid att ta ställning till. Oj, här kommer vi nerifrån. Så det finns ett antal nackdelar i det här som vi kan se, eller nackdelar frågetecken. Trycker jag fram någonting här. Dels så ska ett företag ställa om till en cirkulär affär så kan det kräva ganska stora förändringar i interna organisationen eller i dess värdekedja eller till och med i kundbeteendet. Och ibland så är inte kundnyttan tillräckligt väl definierad eller tydlig för kunden. Och det finns alltid frågetecken kring en osäkerhet kring kvalitet eller slutkundens acceptans för en cirkulär produkt. Och slutligen det som faktiskt är fortfarande väldigt, väldigt viktigt, den här kostnadsfördelen. Och vi har fortfarande också ett system och policy som är anpassat till linjär ekonomi. Just det här, vad är cirkulära affärer egentligen? Det tänkte jag faktiskt lägga en del tid på den här presentationen. Och jag tänkte ta det här exemplet som handlar om mobila lättviktsbroar, tillfälliga broar, och det är för vägarbeten. Och tidigare det man gjorde vid många vägarbeten, det här neråt Europa då, det var att man bygger tillfälliga broar i betong. Och sen när själva vägarbetet är färdigt så river man dem och står med en hög avfall som man måste ta hand om. Det här är ju någon som har sett det här och inser att, ja men vänta lite. Tillfälliga, mobila, transporterbara brolösningar skulle ju kunna vara någonting att göra en affär på.
Och då skulle man liksom kunna flytta det här mellan vägarbetena. Och sagt och gjort, man utvecklade broar som då är designade för ett långt liv, som är flexibla, man kan reparera, återanvända och så vidare. Och började hyra ut dem. Och det här är ju ett exempel då på en cirkulär affär. Jag kan ta ytterligare ett exempel som är svenskt här, och det handlar om Godsinlösen AB som såg att det var ganska stora volymer av varor som bland annat genom e-handel då inte kan säljas den normala vägen. Och det var också till exempel transportskadade varor som också var svåra att göra någonting med, utan helt nya åkte de i avfallsbingen. Och det som Godsinlösen då utvecklade sin cirkulära affär, cirkulära affärserbjudan, det är egentligen alltså logistik och reparationstjänster då. Men också för att se till att de här produkterna får ett längre och ett värdigt liv, om man skulle uttrycka sig så. Man har bland annat öppnat ett eget varuhus där man säljer då produkter som har gått i retur inom just då e-handeln. Och idag så har ju Godsinlösen och de flesta transportleverantörer, logistikleverantörer och faktiskt också svenska försäkringsbolag som kunder. Och man förser dem med tjänster, just bland annat då även har man sitt eget logistiksystem, men också reparation och försäljning av varor som då har returnerats inom e-handel eller skadats under transport. Och man har möjliggjort då att till exempel försäkringsbolagen kan erbjuda cirkulär skadereglering, som det heter idag. Och där framförallt då en skadad smartphone ersätts med en likvärdig uppgraderad smartphone, kan man säga, av samma märke eller samma likvärdig. Och man betalar bara självrisken istället för att få en liten slant för det som var restvärdet av telefonen och behöva lägga till massa pengar för att köpa en ny telefon. Och det här är ju liksom ett kunderbjudande som har haft, jag tror, 96% kundnöjdhet för då Folksam, jämfört med 70% för de vanliga erbjudandena. Ett exempel på en cirkulär affär och där det finns en väldigt tydlig efterfrågan och kundnytta. Och som jag sa, eller som det står här nere, det här är en lönsam affär idag för Godsinlösen. Man är uppe i 175 miljoner kronor i omsättning efter bara ett par års verksamhet. Eller 5 års verksamhet ska jag säga, så att det inte misstolkas. Så att det här är exempel på cirkulära affärer. Och i vår utlysning så kommer vi också då att vilja se utveckling eller demonstration av innovationsbaserade lösningar som då möjliggör nya eller stärker existerande cirkulära affärer. Och som jag sa, en cirkulär affärer, och vi försöker definiera, det är ju affärsmöjligheter, affärserbjudande eller affärsöverenskommelse då, som möjliggör att ett längre och mer effektiv cirkulär användning av produkter. Då. Och ja, det här kan ju öppna oss att vi utformar produkterna för rätt produktliv, att vi har en cirkulär affärsmodell där vi tar betalt på rätt sätt. Och att vi kanske också utvecklar tjänster då som stödjer återtillverkning och återanvändning av produkter. Och väldigt viktigt att vi faktiskt utgår från kundbehoven och kundkrav och efterfrågan på de här cirkulära affärserbjudandena. Och vi kan se att några områden som är särskilt intressanta, nu säger jag att det där utesluter inte andra områden givetvis, men det är att man ser att man jobbar med lösningar som baserar sig på innovativa affärsmodeller, utvecklar det, demonstrerar det, eller tillämpningar av digitalisering, artificiell intelligens, där det kommer fler och fler lösningar på det här området. Ja, 2 stycken typer av projekt som vi efterlyser för den här utlysningen. Det ena är demonstrationsprojekt där det innebär att man testar och validerar eller demonstrerar en innovativ lösning i en pilot eller verklig miljö. Innovationsprojekt där man jobbar i en lite tidigare fas, bygger lite mer kunskap kring tillämpningen, men också att man utvärderar den kanske mer i labbskala eller i en begränsad skala eller miljö.
Och lite information kring det här som det ser ut just nu. Jag har återigen skrivit med reservation för eventuella ändringar i utlysningsutformning. Maximalt bidrag man kan söka 2 miljoner kronor för innovationsprojekt, 4 miljoner kronor för demonstrationsprojekt. Och för innovationsprojekt kan man få kostnadstäckning till 50%. För demonstrationsprojekt är den finansieringsgraden lägre, för där förväntas behovsägare delta. Här förväntas lösningarna vara mer mogna och närmare tillämpning. Vi ser en total budget för utlysning på 25-30 miljoner. Öppnar någon gång tidigt nästa år. Det kommer givetvis information löpande här när det gäller exakta tider. Och sannolikt stängning någon gång i mars då. Och att man kan starta direkt efter sommaren är väl tanken. Och de här gäller då för projekt med max 2 år löptid. Yes, så det var egentligen det jag tänkte säga. Det här var en blänkare. Det kommer att komma ut väldigt mycket mer information om ni bevakar, om ni har anmält er till vårt nyhetsbrev till exempel, så kommer ni att få den här informationen löpande om vad som händer. Tackar. Tack Johan. En väldigt bra och tydlig presentation. Jag hoppas ni är flera som känner er sugna på att söka när den öppnar. Eller sprid gärna vidare till andra aktörer som inte är här idag, som kan tänkas vilja söka stöd för sina projekt. Och då ska jag också passa på att säga att Johan Felix, som är vår innovationsledare, har ju varit med och grundat Resource och varit en stark bidragande orsak till att Resource har fått fram så fantastiska resultat och är där vi är idag. Han kommer dessvärre att sluta vid årsskiftet och för att kunna fokusera på sin tjänst på Chalmers Industriteknik där han kommer ifrån. Vi har ju fått låna in dig, Johan, under alla de här åren. Och det är vi väldigt tacksamma för. Med det sagt så vill vi också då vid årsskiftet välkomna Claes Kullbrand som kommer bli vår nya innovationsledare, även han från Chalmers Industriteknik. Så det kan vara bra för er att känna till. Och jag vill bara tacka alla så väldigt mycket för idag, och jag hoppas verkligen att förmiddagen både har inspirerat och också gör att ni går härifrån med både hopp och en glöd till att skapa förändring. Vill ni följa det vi gör, vilket är bra, och också allt ifrån resultat som kommer löpande till utlysningar och så vidare, så kolla gärna vår hemsida. Ni kan signa upp till nyhetsbrevet och sen så kan ni även följa oss i sociala medier. Och stort tack till alla som har varit med och bidragit även från Resource sida, allt ifrån samtalsledare till Carolina och Angelica som har suttit bakom spakarna och skött detta fantastiska event. Tack till våra resource-projektledare som har varit med och hållit i liksom, samtals eller i gruppdiskussionerna. Och jag tänkte avsluta med att säga att om ni inte har sett filmen Honungslandet som ligger på SVT Play, så gör det. Det handlar om en kvinnlig bioodlare i Makedonien. Och hennes strategi för att säkra ett bra flöde av honung är hälften till mig och hälften till bina. Och det borde vi nu ha med oss i det mesta vi gör. Tack för idag!